to join in the stream. The password to the server is beep. Precis. Yes, ja, Scandi, klicka change team. Change team. Ah! Under scores. Nej, där. Alltså. Vad kör ni då? En less lethal och en lethal? Ja, det är lite blandat. Jag kör all lethal. På den här skulle jag säga att vi kanske kör full all lethal. Ja, jag står här. Exact American all suspects be well equipped. Yeah. Men jag har också behövt gå lethal faktiskt. Eller, yeah, less lethal. Jag undrar ifall... Jag tror att jag drar ner på suspect spawn till 1,5 istället, för de här jävlarna har jag kört single player, de är jobbiga som fan. Jag playar det nu, ifall det spelar kraschar så är det mitt fel. Det borde inte bli fel. Så, gött, bra. Det funkar. Ni jag byter tillbaka till en SMG. Ja, yeah. Jag behåller dock min secondary X2 series, men jag tror jag byter till en bättre primär. Jag tar med Bridge Hagel. Frågan är, ska vi köra gas den här gången? Fast jag vet inte, står det att gas kan vara gas och stinger. Well equipped. Well equipped. Oh my god. Det här vill man inte höra. Jag kör en CS-gas. Ja, man vet aldrig. Kör 3 CS-gas, får med dig så mycket som möjligt. Det skulle vara bra att okay, ha någon som är en sprinter och hänger med oss i bakgrunden. Och kan vara den som låser upp snabbt ifall vi behöver göra grejer. Jag är ganska tungt lastad, men jag kan späcka om i så fall. Om ingen annan vill göra det. Bridgehagen tar ju ganska mycket plats. Ja. Vad sa vi nu att vi behövde? Jag vill ha någon som kan låsa upp ifall det skulle behövas. Men så lång tid tar det inte. Ja. Jag har Breachhagel och behöver låsa fort. Så. Här är det då. Håller igenom. Ja. Jag skriver med Pelle just nu. Han har tydligen precis kommit hem. Men han kommer nog troligtvis inte vara med, för han hade tydligen fel version av SWAT. Så han kommer inte köra. Okej. Okay. Lite spänn på gång. Ja, sorry, jag ska vi byter till respirator och så var det gas. Yes, det låter bra. Respirator. Ja, jag tar med mig stinger. Ska jag byta hjälm. Så. Oj, det var en AK med, men det vill jag inte ha. Förstår inte vad du menar. Nog för att AK är bra, men jag vet inte hur många poliser i USA springer med AKM. Mer än man tror. Det är USA. AKs är roliga. Men ja, men de flesta, ifall det är... ifall det är issued så är det väl AR-15. Det är väl det enda man får. Det finns säkert några som tar med sig sin personliga AKs. Skeptisk. Jag tror inte att polisverksamheten tillåter att du tar med dig eget vapen. Beror på stat, vad jag förstår. Ja, nej, det är ju inte stat, utan det är polisverksamheten i den staten, men... Är det SWAT federal, eller är de... Det beror på... Är det chef eller polis? Är stadvet, en helt egen styrka, kanske. Ja, jag ska ändra sound. Mm. Ah! Vad in i helvete? Rygg på riktning, så här. Okej. Okay. Jag är rygg på dig, guys.
Bakom, bakom! Oh my god! Aj! Jag hör att... jag rekommenderar att vi kör en omstart. Tror jag med. Ja. Ja. Jesus fucking Christ. Det var slakt. Yeah. Geist sköt mig. Jag ska starta. Jag sköt på dem bakom dig. Det står Geist trigger penalty, injured officer och att du downar mig. Fake news. Ja. Ja. Guys. Ja, jag vill börja på ett annat ställe som det inte kommer folk från fem ställen när vi tar första steg in. Vi kör ett. Jaha. Jag tror det där var ett hisschakt. Alternativ 2 är trappan. Ja. Jag hör en bomb. Ja, yeah, that's awesome. Oh, yes, det var därför jag ville ha någon som var lätt. Okej, okay, jag kollar. Kolla längst ner ifall ni hittar bomben. Jag kollar under här. Vadå, vi kommer ingen längre ner. Nej. Okej. Okay. Ser en sprinkler som är igång till vänster. Här är den. Börja mecka, jag håller trappen. Yes. Ja, det här är inte bra. Vi borde dela upp oss i två team. Yeah. Okej, okay, ni tre som är där uppe första bomben, ni går uppåt och säkrar nästa våning. Jag och Erk säkrar här nere. Okej, okay, Erk, jag bryter in, du tar höger, jag tar vänster. Ja. Yeah. Okej, okay, ett, två, tre, puff. Någon samerar. Vänster klar. Jag öppnar här nu, får se. Bra jobbat. Jag håller ryggen på er. Blocka inte dörren! Bryter ner. Fuck bucket. En gubbe nere. Tog honom. Åh, ryggen! Öppen dörr. Få kontakt i rygg. Erk, hur går det? En skytt kämpar i trappan. Okej. Okay. Ingen mynt här. Ja, vi går in här. Ja, sen spärrar vi dörren. Så kan vi ta det dörr efter dörr efter dörr. Klart, en kontakt för ryggen. Jag har fattat, stäng här och bara ser vi tar någon vänner bakom oss. Jag skrek på honom att han skulle lägga sig ner, men han lades inte ner så jag sköt honom. Okej, okay, här, koll fram och jag kollar under där. Nej! Lever du? Fuck, jag ser ingenting här inne. Jag bryter in. Jag har fått minus 40 poäng för att folk springer mot mig med vapen och jag skriker på dem att de ska läggas ner. Ja, det är tråkigt. Mitt rum är klart, Erk. Vi går framåt. Jag har den här framme på gunpoint. Jag slänger gas på den. Bra, gör det. Spring fram mot honom. Jag har både Geist och... Jag håller vänster. Kasta den till, eller gasen in där då. Håller utanför. Träffar i bröstkorg och arm. Fuck, har vi två ner i den? Ska vi starta om? Kör. Vi kör. Okej. Aj! Ja. Ja, det är därför som jag bara skjuter folk. Ja, samma här. Ja, nej, det känns som att spelet inte har riktigt har bestämt sig om det är SWAT eller om det är Rainbow Six.
Ja, ah, for fuck's sake. Han vill ha CT-skärnen inte föddes. Det är bara du och jag kvar. Path. Du är själv inside. Du är kvar. Ja, aha. Ja. Det är en restart. Kör på. Yep. Det hade inte varit tidsstress, hade det varit lättare med den här banan. Tidsstress är att man måste liksom... Ja, yeah, det är det som kämmet. Ja, och vi delar upp oss också. Ja, men alltså... Vad annars göra? Alltså, även om vi hade klarat oss förbi det där, så hade vi antagligen förlorat för mycket minuspoäng. Mm. Men jag menar... när spelet säger... Unauthorized use of deadly force. Jag skjuter folk som springer mot mig med vapen när jag spamtrycker på F och de gör ingenting. Nej. De bara fortsätter springa mot mig. Vad ska jag göra? De har inte visat vapen på dig, det är därför. Skjuta med benen. Men vet du vad? Vi gör nästa detta. Vi... Jag menar... Tror mig, och det jag har lärt mig om min skyddsvaktsutbildning, så är det helt okej att skjuta någon som står 10 meter framför mig med ett automatvapen som springer mot mig. Mm. Ja, jag håller med dig. Men, okej, vi håller den här, vi går inte upp än. Jag tror att den trigger, när ni går upp och ser bomben så startar timern. Så kör vi alla på en och samma ställe samtidigt, så borde inte den sättas igång. Så vi säkrar den här våningen, sen tar vi går över och tar det våning efter våning. Okej? Okay? Något. Bra. Okej, okay, jag såg ingenting. Jag är, vi går vänster. Pathwalker, guys, operator, ni tar höger, okej? Okay? Ni tre går in först. Jag är... Flashbang, okay. Rök, okej. Okay. Okay. Ska vi ha in någonting? Jag kan kasta gas. Kör gas höger. Det är... kör gas höger. Du kommer se vad du kommer behöva så länge när du öppnar. Det är massa plankor som är jättehögt upp. Höger på oss. Gas redo. Släng gas ovanför. Det där var en stinger. Skitsamma. Yes. Bäst klart. Jag har fattat. Jag är skadad. Jag är närvarande, fick en i benet. Jaha. Jag stinger. Eller jag gas. Jag vi vedjar där. Ja, det är någon som checkar öppna luren. Vedjar. Per Focal guys nere. Holy shit. Åh nej! Han fuck, du gick vänster precis! Nej, jag kommer från vänster också! Du gick rakt! What the fuck! What the fuck? Jag kom från trappen. Oh my god! Vi måste ju vara världens sämsta svårt. Okej. Okay. Fan, säg du avrättar mig. Ja, det gjorde jag. För på min skärm, får se sen. Du sprang du rakt fram, sen kom du vända precis när jag sköt. Och var det så att jag sköt ovanför dig, sen så kom oh my god. Oh. Det är alltid jag som överlever också. Jag förstår inte hur. Ja, men för du går ut och avrättar alla oss. Det är första gången jag skjuter någon hittills. Jag ska ta ett hagel, va. Det kommer inte, you're gonna have a bad time. Nej, jag satte den här killen framför mig, så jag tappade vapnet. Sen så kommer jag insane där liksom, bara, nej, avrättning. Finns kulspruta, just saying. Vi ska gå, don't go to the dark side, don't go to the dark side. Where is it? Men det är värdelös spridning bland också. Jag kanske skickar en sabbat. Den Du gör som du vill. Nej, det kör double O. Tänk på att man kroppsskydd. Ja, jag siktar på benen på dem så att de får en form av kastrering, I guess. Vi kör samma igen, nästa gång kasta inte en stinger, kör gas. Men jag ser ju inte vad det jag kastar. Jo. Nej, masken är iväg. Nej, för masken är iväg. Tre flash, fyra gas, fem stinger. Ja. Yeah. Det är jag den enda som inte kör med mask nu. Ja, det är det. Det är... Oh, fuck. Vem är det här? Insane, vad håller jag i handen? Du håller stinger. Fyra gas. Och det här är gas? Yes, fyra i gas. Okej, okay, bra, jag håller trappen. Ja, det låter som en bra idé. Det är inte för många som går in. Det låter jättebra.
Det kom ju två färsar som tog oss bakifrån senast. Ingen sikt på någonting. Okej, okay, guys, du och jag går in först. Ska jag se en rök då? Jag slänger rök då. Nej, men det... just det. Erik, du triggar den. Du skulle inte gå upp, sa jag. Skitsamma. Okej, okay, vi öppnar, guys. Jag slänger rök höger. Okej. Okay. Bryt in. Wedgea vänster. Erik? Ja. Har du wedge? Ja. Dörren är öppen här. Stäng och vädja. Dörren pratar. Alltså, ska vi hinna nu så måste vi köra. Ja, kolla under snabbt. Det är klart. Öppna bara. Ja, spring in. Jakar går upp. Här är vi lobbyn. Ja. Här kommer det vara komma folk i varenda jävla dörr. Guys, kolla höger. Jag håller korridorer. Är du fortfarande uppe i trappen, Erik, eller? Kille innanför dörren. Ja. Okej, okay, C2. C2 och gasa. Yep. Preppa gas. Öppna. Han kommer att gå ner av den där, tror jag, men skitsamma. Ja, yep. Okej. Okay. Kör. Vi är klart här inne. Sida dörren bakom här. Jävlar, kommer tre gubbar bakom. Jag fattat. Han var inte där när jag kollade under dörren. Ja. Jag fick flera han off-rise, use the force. Här nere. Ja, nej, kör en annan karta. Det här var ju bara värdelöst. Har du valt alla kartor som vi har sett typ i slutet av kampanjen, Insane? Yeah. Det här är en av sista kartorna, vet jag. Ja. Yeah. Den här och sjukhuskartan som vi har kört på, det är så här, typ de sista 3-4. Ja, vi hade så lätt igår, så tänkte jag. Vi körde lite svårare, så holy shit, vilka svårt. Så, det här är som att byta spel, det är liksom, det är inte ens skoj. Ja, jag håller med. Jag har också även, vi har 1,5 gånger extra fi. Det hjälper ju inte i det här läget, tror jag. Nej. Vi var 5 stycken. Varför har du så mycket fi? Wait. Fast det är en skjutkåt. What? Jo. Det var det han som på 49. Körde inte vi den här precis? Ja. Jo, det är det första jag körde. Okej. Okay. For fuck's sake. Load maps. Vi kan ladda en annan. En rolig. Vet du vad? Let's do this fair och gör en bana som vi alla kommer faktiskt kunna klara. So. Perfect residence. Exakt. Yes. Det här kommer vi klara. Nu kommer vi ha en... Tror du verkligen det? Nej fan, jag har masken på mig. Ja, du har mask men du har ingen hjälm. Vi kör med hjälm. Bara masken ger inte begränsning i synvinkel. Men sätter på hjälmen också så får du en annan mask, tycker jag. Ja. Precis. Nu tänker jag gå och läsa i stället. Jag kommer köra Pepper Less Lethal. Fan, ska man köra krypskyttgevär? Skjuta farmor. Nej. Vem var det? FMJ. Ja, nu har jag samma hagelmössa, både primary och secondary. Det kanske är donut. Ja, det är det. Nej. Ja, jag tror flash kan vara bättre nu också. Så. Ja. Vi behöver inte ha så mycket protection. Jag går ner till fucking bara vanlig Kevlar. Det räcker. Så jag vill snabbare in ut. Ja, jag känner mig redo. Let's do this. Nu kör vi faktiskt på riktigt. Vi kör två som går in på huvuddörren och så kör vi två som kör garaget. Så vi kör blå. Ni andra kör... rött. Så kör vi det. Vi kör det enkelt. Vad sa du nu? Vilka ska gå rött och vilka är blått? Så som det är nu. Du får inte ändra något. Ah, okay. Bara klicka jag ready. Vettiga vapen. En Beanbag Nova och P226. Vettiga vapen. M4.
ta vad du vill. Det här, det är en riktigt bra bana detta, men den är, den är inte svår. Put my bones down your throat. Någon har kollat på Sovjetbomben. Vem har inte? Ja, precis. Åh oh, jävlar, ja, det är bara begränsat synfint. Ja, ja. Vi har fler hagelbössar, men det går nog bra ändå. Ja, det funkar. Nej, vi körde någon. Fick genom fönstret. Jag har farmor inne här till höger. Hur är läget? Har du farmor? Okej. Gas. Du är inne i garaget. Vi borde kunna bara gå in. Har dess en litar om någon vill kasta... Det är klart, det är, vi byter in bara. Ja. Dörren är låst. Fan! Är det här gas? Gas är på knapp nummer 4. 4. Det där är en stinger. Okej, du först. Okej! Du byter in. Åh, fan! Åh, oh, det kollade jag. Kör. Men! Kasta. Jag gasar honom. Den landar bra. Det här var jävligt tomt. Det var nog den du. Jag sa korridoren, jag fixar dem. Jag tänker. Korridor till vänster, stort rum höger, ser ingen rörelse. Bryter vi framåt här. Daget. Öppna. Öppen dörr höger. Håll korridoren. Öppen dörr höger, nästa dörr också. Okej. Jag stänger, jag håller koll på vänster. Jag stänger dörr, vi tar vänster. Bryter in. Höger klar. Öppnar. Vänster klar. Höger klart. Höger klart. Stackar. Vänster klart. Jag kollar vänster. Jag kollar under. Korridor. Bryter in. Höger klart. Bryter in. Vänster klart. Bra. Övervåningen är klar. Ja, övervåningen är klar. Vänster här. Det är tre dörrar här nere. Det där uppe. Pika den där dörren så ska jag hålla koll på korridoren så länge. Pelle, har du registrerat den där förresten? Ja. Vi är här på andra sidan. Bra, uppfattat. Ni är på andra sidan här. Ja, vi kommer taget. Till. Okej. Okay. Jag kollar dörren höger om det gäst. Passera. Bryter in, vi är här med. Och Per får gå tillbaka till vad fienden, uppfattat. Ser precis ut den här fienden. Mm. Varför då? Jag vet inte. Du har valt... För jag har samma skin som alla andra har. Nej, är det Gigd? Ja. Du har inte Gigd. Klart. Då har du bytt. Ah, ja. Jag öppnar dörren. Den är låst. Okej, okay, jag kan låsa upp det för nu vill jag. Ja, du gör den bra, bra. Är det klart innan vi ska slänga fräsch? Det är klart. Jag såg absolut ingenting. Efter dig, guys. Dörr. Håll i dörren. Ja, du är lite tjock bakom. Jag har flyttat mig. Kollar under. Skymd sikt höger. Jag säger flash höger. Ja, jo. Jag är redo med flash. Du kommer behöva få in den en bra bit på höger. Det fixar jag. Backar ur. Kör. En man, han har gett upp. Gisslan. Håller dörren. Ta någon och griper honom. Ja. Okej, chef, gå vidare. Jag följer dig. Har vi allting rapporterat här? Yes, box. Trycker neråt. Fick man minuspoäng om man slog dem, eller? Nej. Nej. Tror inte det. Åh nej, min hjälmkamera la av. Vad tråkigt. Ja, precis. En docka. Civil. Bra klart. Arresterar. Mm. Bra jobbat. Woo! Vi lyckades, vi hade en bra bana. Första banan i spelet, Andersson. Ja. Det är första banan i spelet. Det är det. 89, VM.
We're the good cops. Ja, det var fällan. Ja. Yeah. Det var mitt fel, jag kollade inte för det var en fälla där. Men jag saknade ett poäng. Vem fan var det som blev skadad? Jag blev skadad. Jaha, det var därför jag fick minus ett poäng. Ja. Mm. Pelle, vill du vara med? Han är inte där. Han kommer väl finna det i så fall. Naja. Pelle var här. Okej. Så vi blir sex pers ifall han kommer in. Det blir skitkul sen. Vad sa vi? 10 pers var väl max? Max, är inte det. Men jag ser att max spelare som kan ansluta är 16. Så vi får se hur det blir. Det måste alltså vara ett jävla kackel på linan om det är 10 pers. Jag tror just nu är det nästan för mycket. Jag tror 6 är ganska lagom. Alltså det är, jag vet inte hur VoIP är i det här spelet, men det är nästan som man... Annars har vi ju Discord och TS, så man kan ha två olika PTT-er. Mhm. Det skulle nog vara lättast med. Som man gjorde innan Iker kom till Arma. Ja, precis. Satt man på två då? Nej, jag tror man körde typ tomsnätet på typ Teamspeak, så körde man in-game VoIP i skåden. Man kunde ju också... Ja, då satt vi ju liksom i Arma 2, då satt vi ju alla i varsitt grupprum, och sen hade gruppchefen en extra knapp till andra chefer. Precis. Ja, det såg det funka. Ja, olika grupp. Ja, vad är det? Du har valt hotell igen. Okej, okay, då kör man start. Next map. Åh, här är vår favoritbana. Ja, next map. Fuck this. Jag valde inte. Jag tror den som är det. Jag vet inte vilken som är nästa heller. Det är det som är problemet. För när jag går och kollar server setup så dyker inte alla banor upp. Okej. Okay. Får vi hospital istället säkert. Ooh, nice, nice. Broke into truck, building alarm was triggered immediately, witnesses reports that multiple... Machine guns and body armor. Det här kommer inte vara mycket roligare heller. Ah, ja. Om du drar ner här till normal spawn så är det här ganska roligt faktiskt. Jag får inte runda eller? Ja, vi har kört en runda. Vill du vara med, Pelle? Ja, jag måste bara köpa spelet för min installation funkar ju inte. Aha. Det var inte gold, eller? Nej, jag vet, jag hade någon gammal utgåva. Ja, tragiskt. Då är det fan serieskivor att köpa. Ja, men jag har någon gammal piratad grej som heter Ultimate Edition eller någonting. Jag vet. Pirat ska faktiskt funka. Jag har haft polare som har haft det, men jag har inte testat det själv. Ja, det har jag också hört att det ska funka, för att ett tag fanns inte att köpa någonstans. Ja, precis. Ja, men jag köper det på GOG. Och GOG:s version är riktigt bra att köpa. Den är värd, den är bara 90 kronor. Det finns ju att det kommer ett nytt spel om typ 3 månader som är SWAT 4, SWAT 5 liksom. Är det Ready or Not? Ja. Ja, det är inte så. Jag har kört det. 5 månader. It's fucking great, men vi får se hur det går. De har gjort om spelet för nytt. Jag vet inte hur det fungerar just nu, men jag hoppas att det funkar. Jag är med på Alfa just nu. Alfa är inte han som gjort den här modden med och gör det spelet? Han var med. Han hoppade av tyvärr ganska tidigt på grund av intern strul. Okay. Ja, det är skittråkigt. Fortfarande under NDA. Va? De är fortfarande under NDA. Ja, de är fortfarande under NDA. Singleplayer-grejen är under NDA. Jag berättar inte vad som finns i den, men multiplayer... Allt är under NDA. Nej, multiplayer är inte under NDA. Multiplayer har släppt, de har en officiell multiplayer som du faktiskt kan ladda ner. Jag tror det finns demos och sånt du kan få via Steam faktiskt som är för multiplayer. Och multiplayer, den där bra med multiplayer, den visar ju vapnen, och vapnen är ganska häftiga. Och själva hur det rör sig. Det är SWAT 4, fast... blandat med Arma 3 och speciellt Escape from Tarkov, så det är ganska kul. Egentligen bara typ ett uppdaterat SWAT 4. Yeah. Precis så det känns att spela. Ja, yeah, helt rätt. Spirituell uppföljare eller vad ska jag kalla det. Precis. Mm. Nu ska jag passfaka, vad har du för skin? Ja, just det, ja. Vilken var det jag skulle... Okej. Nu förstår jag. Har du kört Woodland eller... Nej, men jag har ett pack som är gjort av Fireline. Och det finns en Gign-uniform i den också som jag hade valt. En gång åt höger, då har jag den vanliga Gign. Jag tror att jag har Fireline för att du kan få typ piketen-utrustning. Oh. Ja, då, för den finns det, då måste du visa. Vart ska jag skaffa den, sa du då?
Det är ett skin som jag inte alls kommer ihåg hur man löser. Ja. Fan var det. Men ifall det är piketutrustning är absolut något som jag tycker vi borde skaffa. Det gäller jag. Ja, men. Ska vi försöka köra CS nu igen eller ska vi köra Flash och Stingers? Vad tror ni? Jag är med allt. Jag kör Flash och Stingers och kör med Tactical Helmet. Fast egentligen borde det ganska bra. Ifall vi kör CS så är det ganska bra för vi alla går in med ja, med ST eller Respirator. För det är ganska bra att vi inte är ute misstag och blir totalt fucking incapacitated utav en annans rökgranat. Jag säger skippa CS, vi kör Tactical. Kanske vi kommer igång lite snabbare också. Yeah. Mm. Vi är fortfarande på Pelle. Pelle är på och köper spelet, laddar ner på nytt. Ja, men med Beachhagel igen. Mm. Och jag har tagit den snyggaste bästa i spelet. Vänta, jag måste scrolla igenom skins. Och nu har vi Ging. Bra. Ja, det är jag som är ready. Jo. Nej, insane. Jag sänkte inte heller. Jag sänkte, jag var 80% bulk så jag bara sänkte så jag blev 70. Ja, jag har en riktig bastardbössa. Jag gillar den, fast den är så ful. Colt T665. Vad tycker ni om min då? Är det den Colten som är en SMG? Japp. Nej, vilken då? Jag har, den jag har. Det är en M4 med typ 9 mm smaggrepp. Jag vet. Geist och... Alright, jag är på dig Geist. Du och Geist mobbar skit med mig. Sikt på klart vänster men hyfsat skymd sikt. Dörr rakt fram. Är det någon flash? Vi kan komma undan med att bryta in tyst, tror jag. Alright. Geist tänkte att färna flash, så vi går utan. Perf, du har ju någon leafa så du borde gå först. Jag följer dig, Pef. Höger. Fattat. Jag hör fotsteg vänster. Snälla, någon håller dörren. Jag kan hålla förbi här. Håller dörren höger. Vänster, en gubbe trappan längst ner. Ja, vi har en runner, vänster. Kom bakom dig insyn. Har du fattat. Vilket är Geist. Vad såg du honom ner för trappan? Ja, det var en gubbe som sprang trappan. Ja. Han springer till höger. Jag går ner och håller till höger till ingen rör. Ska jag köra ner gas? Öppen dörr vänster. Ja, där. Jag är död. Jävlar. Put your hands in the air. Do it now on your knees now. Dörr öppnade spärs över. Kille kommer med vapen mot dörren. Oh my god. Hur går det för er? Jag har en jag vet inte exakt vad det är Scandi gör, men jag har en person här borta som jag fängslar. Okej. Anja. Jag har hittat flertalet civila. Ja. Yeah. Jag är skadad i huvudet. Så länge det inte läcker så. Bakom dig. Jag brukar det. Ja. Påbörjar du säkra de civila? Jag har fler civila här ute. Jag håller här borta. Jesus. Det här skrämde liv på mig. Jag tänkte, vad fan gjorde du? I don't care about the gems. Just get me out of here, please. Jag ser att ni har lyckats att säkra en till... Så, han är säker här. Yes, fortsätter ut. Jag har en person på nedanför trappan. Han har släppt vapen. Ja. Han bör säkra han här. Håller du den då så går jag på andra sidan. Dörren öppen in till vänster, till vänster upp. Redo. Jag tar sista civila i den här rummet. Ja.
Go. Så. Civila klara. Har du rapporterat dem som är bakom oss? Ah! Vad fan gjorde man det nu igen? Du håller in efter. Ja. Vem flashade mig? Jag, för att jag blev skjuten i axeln när jag kastade. Aha. Nej. Jag har rapporterat henne. Jaha. Gurkane. Jag får inte upp vapnet längre. Där var han. Ja, när han kom infarande så skjuter nu. Så. Kanon. De här inne då? Nej, de tog jag inte. Wait, sköt idioten en Island? Ja. Dog Island? Ja. Du fick inte mission fail. Nej, så stod han inte då. Nej, han är inkapacitet. Ja. Hade han dött så hade vi misslyckats. Så, tryck vidare där då. Ja. This is entry team. Suspect cuffed and secured transport. Roger. Waiting for your all clear. Dörr här. Inga kontakter. Öppnar. Yep. Håller du dörren vänster om mig? Ja, kollar han. Alright, jag kollar under dörren. Nej, det var pappa spray. Vi ger inga kontakter. Går in och säkrar. Jajamän. Det ser klart ut. Vi kan nog gå in. Iper. Mm. Jag dör inte nästa rum. Vi kan L-shape in i nästa rum härifrån. Bryta. Vänster klart. Obeväpnad. Möjligt en kontakt på vänster sida. Kan inte se för en pelare. Jag kan gå in från andra hållet där. Ja. Ja, törs vi göra samtidigt. Kan flasha. Okej, okay, gör. Jag flashar. Kör. Var koll bara nu var de andra är någonstans. De är två gånger åt oss. Jaha. Okej. Okay. Det är klart ut här. Jag går in här. Mm. Geist, kan du ta upp några av de där sedlarna och ge dem till min fru? Nej, bevismaterialet stannar kvar. Nej, hon behöver någonting nu när jag är död. Så var det ni andra? Här? Vi är ner, två våningar ner. Vi kommer in i lobbyn nu, tror jag. Var? Ja. Här har ni varit, ser jag. Vi är i den mindre trappuppgången. Två våningar ner. Jag ser två stycken utanför dörren här, Scandi. Okej. Okay. Rök då. Har ni gått igenom... ja, det har ni. Genom säkerhetskontoret här. Är ni redo, Scandi? Ja. Öppna på 3, 2, 1. Nej, men du! Den fastnar på ditt huvud. Han sitter på andra sidan. Han sitter på andra sidan där dörren. Släng till gas, släng till gas. Ja, bra jobbat, bra jobbat. Slå honom. Kände du springer runt med en granat i handen? Inte för mig. Vad rök. Ja, okej, men varför? Det är folk här med vapen. Jag skittar precis på andra sidan dörren till vänster. Okej, häng on. Då har de någonstans för bilen. Och inga civila i närheten av dörren, hoppas jag. Nej. Åh, oh, jävlar. Peppar in. Är det fart där inne, eller? Ja, fan, jag får inte sätta laddningen på dörren. Nej! Oh my god. Okej, om du är redo... Du springer runt med typ allting annat i handen än vapen. Jo, jag är redo att kasta så bitch. Ja, du... Ja, jag tror det är bugg för dig, Paff. För mig hade han en shotgun i på sig. Jag är redo att kasta. Jag missade typ med någon millimeter om han fanns huvud. Jag hörde er skjuta på vid mig. Stinger! Aj, ni kastade en stinger på mig. Ja, det var en bov här också. Ha, du har redan varit inne och gript. Ja, här är jag. Jesus Christ. Du måste ha kommit in här precis under tiden vi preppade och byta in. För det kom gurkar. Paff, du glömde en civil bakom dig. Jag har inte varit där inne. Paff, du glömde en civil bakom dig. What's the most here?
Jag skulle rekommendera att du följer med de andra och tar detta tur efter tur nu. Eller trappa. Ja, du kan hålla där också. Också. Ja. Eller klara ni, eller vill ni ha hjälp? Nu såg du ut under dörren. Erk? Det var tomt. Okej, okay. Ja men då fortsätter vi då. Mm. Kom till Päf, han står i dörren i förut. Springer med Stinger. Päf, du leder nu. Sikt på valvet. Roger that, EMTs standing by. Injured civilian needs evac. Copy. Notifying EMTs. Oh, that's trångt ut. Entry team to talk. Civilian down. Gisslan, skadad gisslan vänster. Ser typ absolut nada liksom inåt i rummet. Ja, jag ser vänster. Djupt höger, men jag ser inget bra. Har ni gas så skulle jag säga rekommendera gasa sen så springer in. Många utav dem har gasmasker, bara så vi vet. Ja, ännu värre. Fucking hell. Kör Stinger då. Ja, jag kastar Stinger höger. Jag kastar Stinger vänster. Stinger klar. Ja, kör. På kastar. Fel håll. Stinger. Oh my god. Goddammit. Puff, din var perfekt. Vem var som slängde den? Fick jag ner någon till och med? Ja, det fick. Ja, men jösses Amalia. Oh my god. Bad boys. Yeah. Kan vi göra en restart så gör vi detta rätt? Vi har kommit långt. Räcker det bland Peter den där SEF-grejen i... Yes, det räcker bara slänga in installationsmappen. Ja. Bredvid content och content expansion, yes. Ja. En till. Han sköt mig inom fönstret. Nej, sen skulle man starta med batchfilm eller vad det var. Yes. Du är ingen. Ja, jag var ensam kvar. Ja, men då, jävlar. Sista matchen för mig. Optiwand. Titta under dörrar, bra. Ja, jo, precis. Det är bra, jag tänker jag. Nej, ta en sån. Bra. Nej, men då är jag nog redo, tror jag. Operator Pelians är redo. Eller vad man nu heter. Vart är jag ready? Ready, så. Erik, din tur är kring ready. Ja, men varför hade jag klickat i? Om du går in för i utrustningen så tar den bort den. Åh, satan. Vänta, jag måste sänka min känslighet. Mm, jag tror också... Djuret kan också vara värt att nippra med om du hinner. Jag drog ner djuret ganska mycket. Okej, ja, det är bra. Det är två civila inne i innanför här, annars ingenting. Fråga, ska vi köra gasen då bara för säkerhets skull? Nej. Jag har en gasredo i alla fall. Okej. Okay. Alltså, jag kan gå först med Novan. Okej. Okay. Det är olåst. Bra. Öppnar. 3, 2, 1. Bryter in. Eller? Ja. Ja, han håller på micken. Vilken knapp är det för att skrika? F. F. Jag är på mitten med us-knappen. Jävlar, jag måste sänka ut. Det var mycket högre än jag trodde det var. Jaha. Vi har en skada civil vänster, annars är det klart här i rummet. Jag har två dörrar höger om mig. Jag håller trappan vänster om mig. Vilken knapp var för att skrika? F. Ja, du vet jag. H för att equippa handklovar och håll in F sen för rapporterat och säkrat. Men så sikta på dem. Eller... Ja, säkrat eller i skrika command. Ja, jag håller höger här. Hur siktar jag då? Sätta. Ja, inte höger med snabbt, spännande. Men vi har en civil där som står och vinkar ner för korridoren. Ja. Vi trappar där på den sidan. Täcker du mig en sväng? Vad sa du, guys? Täcker du mig en sväng? Ja, det gör jag. Jag håller lite i bakgrunden tills jag får känn för spelet, så ni vet. Sounds good. Ja. Vem har jag bakom mig? Scandi. Yes, jag bryter ut i trappuppgången. Ja. 3, 2, 1, bryter. Hur ser du ut, Geist? Jag tittar bara under dörren, jag bara wedgar skiten. Jag har fattat. Jag kollar på lampan. Är det L eller? V. Scandi, ta den civila. Det är ett stort rum här, mycket kontor som jag berör. Jag kan inte se längst in i rummet. Närmast rummet är klart.
Jag skulle kunna vilja slänga in en rök långt in. Ja, jag ser, yep. Jag tror jag ser din Optiwan, din säng. Jag tror att ni står utanför den dörren som... Vi är vänster i det rummet. Du fattar att, ser du då, längst in till vänster för dig då? Från din sida? Nej, massa möbler i vägen. Jag skulle... Kan ni slänga in en gas längst till vänster åt er så kanske ni kan rensa det rummet? Men det har jag en gas på mig nu. Och Pelle, du... Jag... Om ni tar den... Fan, sitter nu händer i vägen. Pelle, ja, jag tror det. Det är gas. Jag byter namn, ja. Scandic, kan du byta namn också så vet du vem fan du är. Fan gör man det då? Pelle, berätta. Settings. Game controls. Längst ner. Ja, där. Play your name. Okej, jag bryter din höger. Killen med vapen vänster. Ser inte längst in. Det är klart. Rum klart. Bra, yes. bra right. Jag ska ändå gå ner. Ja. Jag har fattat. Jag vädjar den här dörren. Den är för att komma in till där de kör in den här stora jävla bilen. Fortsätt. Han springer. Är du beredd? Japp. Yep. Granat in. Bakom dig. Han sprang ner för trappan antagligen. Yes. Jag går vänster. Han civil här. Jag håller bakom. Mycket dörr här. Ja, jag tänker ut. Oh shit, det sängen på skjuta dig. Ja, sorry. Vet du vad? Jag hänger med Scandi och Päf stället. Gjort. Yep. Gick ni ner? Nej. Vi gick ner. Jag och Scandi är nere. Vi släpper honom. Friendly kommer ner för trappan. Vi fortsätter korridoren då, Pelle. Ja, kom, vi hade en fin sprang ner för trappan igen. Vilken knapp är ljus? Allt är på F typ. Okej. Scandi, fortsätt hålla bak och jag följer med Päf. Jag kommer guys, jag ska bara visa ut som... Hur stänger jag dörren är väl frågan liksom? F, okej, bra. Allt känns klart här. Håller du den där dörren så ska jag kolla under den här. Kolla var längst in så att inte, nej. Din vänsterdörr där är, ser jag ingenting för. Jag kollar från andra dörren här. Två killar med vapen inne här. Taget. Om du flashar då. Eller gasa. Kollar du under dörrarna på båda? Öppna. Jag öppnar nu. 3, 2, 1, puff. Två stycken in höger. Skadad civil vänster, skadad civil höger, en skytt höger. Jag fattar. Scandi, klart, stackar klart. Du på PF? Jag kollar här. Ja. Yep. Har vi några knapp G, va? Var det friendlies på andra sidan, eller? Nej. Okej. Okay. Vi kommer ut här. Jag vänster den här dörren. 3, 2, 1, gas redo. Gas ut. Vänta, restrains eller William behöver inte göra. Jag tror ska vi göra. Ska gripa alla. Säkerhetsskull. Skitbra. Han är fast, han hade gasmask på sig så CS:en hade inte funkat på han. Och han har briller på sig så hade inte funkat med flash eller? Det är klart här. Kolla nu dörren. Okej, alla säkra det här nu. Jag ser inget, det kan mycket väl finnas fel. Det är kupå framför för oss. Håller på det då. Fan! Jaha, säng. Jag har ett civil här inne, Scandi. Scandi, kan ni ställa er skydd här? Jag ska öppna den dörren och försöka kolla in. En civil läsare. Kolla under dörren bara. Ja, men, okay. Problemet är att jag kan inte se under dörren. Det är på den här höjden som jag siktar nu, så jag måste kolla bryter över. In tre. Så jag öppnar dörren och bara jag öppnar kolla. Dörren, Scandi. 3, 2, 1, bryter. Tänk i korridoren. Kille med vapen i korridoren. Öppna. Ah! Bryter in. Han sitter kvar där i högra hörnet. Jävla fitta, jag sköt han i benet. Klart! Lobbyn ser klar ut. Taget. Stänger dörren bakom oss. Erk. Öppnar. Dörren där bakom evrummet där vi var innan ser det ut. Vi är tillbaka till trappan här nu. Jag tror den här våningen är klar. Funkar inte voice in game alltså? Jo. Är det inte bättre att köra det än det här? Vi hör er, jag hör er också, det är som problemet, så det är exakt samma, bara sämre kvalle. Här har vi varit, det där är Insanes. När vi går upp. Frågan är om vi ska gå ner, upp, övervåningen tar ju Päf, Pelle och... Om Wanda-dörren sticker dig. Nej, vi tar oss tillbaka bort till valvet. Yep. Jag hänger på er ner till valvet. Springa. Klart. Ja, här har folk skjutit sig in i helvete. En skotthåll i väggen här.
Okej, nästa dörr om vi öppnar så... Ja, han svinar. Jag kommer från det här hållet. Ja. Päffa Skandi, kommer ni till valvet? Ja, ja. Vi är på G. Jag är vid valvet nu. Ja, ni gick ner. Ja. Jag är rygg på dig, Insane. Jag har fattat. Ska vi försöka... Är det med gas djupt in till höger? Är det med gas vänster? Jag ser rörelse vänster. Har ni varit i lobbyn? Så ja. Ja. Gas klar. Ni drar lobbyn. Okay. Kassa gas. Gas ut. Ah. Den där. Okej, okay. Nu förstår jag vad som hände. Erk, gå vänster. Ja, jag går höger. Erk, vi... Har vi varit uppe? Det är en dörr till här som säng. Ja, där har vi varit. Den är kilad till sidan. Jag har träffat huvudet. Ja. Huvudet och vänster arm. Gubbe här. Den dörren är kilad också så de har gått här. Oh my god, han sköt mig rakt i bröstet. Maga. Insane. Passar det där fönstret, Skandi. Ja, jag sköt en gubbe som inte gör... Vänta, vänta, vänta. Nej, det var inte. Mer med avrätt. Är alla okej? Okay? Vi har två incapacitated shit. Skandi. Ja. Jag ser en UMP mellan benen på den där killen du haffa. Ja, där. I valvet har du. Där så. Är ni i valvet? Ja. Det är nu alla ser så här, men jag har ju ett VR-headset så varför spelar vi inte det här VR-spelet? Ja, exakt. Jag har också VR-headset, men det är, vad är det, 50 mil härifrån i en lägenhet på en annan... Ja, fan. Ja. Oh, shut up. Oof. Shit. Så, men ja, vi har klarat alltihop. Nu ska vi bara se till att vi har alla bevis. Vi saknar en status. Status. En status. Så det går rätt efter status att rapportera in. Det är säkert någon jävel som vi har glömt att... någon... skadad civil, ja, eller någon död. Yeah. Var någon av oss? Var det någon som rapporterade in mig? Jag gjorde det. Vi springer upp. Allting här nere verkar vara rapporterat. Jag tror Pelle rapporterar Geist också. Japp. Min fan skrek just åt en skadad civil att han skulle lägga sig ner. Yeah. Tack han. Han ligger inte tillräckligt mycket, det är det. Precis. Där var han. Bra jobbat. Lät som han fejkade nämligen. Jag tror att tack vare mig så... Vi, för jag sköt en kille i huvudet som skulle skjuta Skandi, ser ut som. Och han gick inte ner fast jag skrek på honom. Paff, så han gjorde det, eller hur? Ah. 64 är inte okej, okay, alltså. Nej, egentligen var det 65 och över är det för att vi ska klara det i single player. Eller var det 75 och över för att vi ska klara det i single player? Beror på svensk grad. Ja. Yeah. Mm. Normal är 50. Okay. Jag skulle gjort det igen, för jag hade jag inte gjort det tror jag att Skandi går ner. Fan, riktig fan vapen på Skandi. Såg du det, Pef? Eller håller du inte med där? Jag vet inte vem det är du snackar om. Det var ju... När jag fick fram Unauthorized Use of Deadly Force, då stod jag bara en person. Och det var på Skandis skärm. Och det var han som sköt mig. Aha. Det var ingen annan i närheten utan Skandi. Okej, okay, för Skandi, han gick in i ett rum och jag såg några gubbar. Ja, nu vet jag vem du snackar om. Har ingen aning om han siktade på Skandi eller inte. För mig såg det ut så, men så jag sköt, jag skrek på honom, han släppte inte vapnet, så jag sköt honom två gånger i ryggen. Pelle, var det han som jag skickade ett beanbag på, eller? Klicka ready, Pelle. Yes, sorry. Skandi, lämnar du nu, eller? Ja, jag måste sticka. Ja, har du kört? Ja, men skicka om du vill, ja. Absolut. Så jag på. Ha det! Hej. Det här är fan 24 gånger vi kör den här banan, känns som. Har ni kört Ground Branch allihop någon gång? Yes, nej. It's fun. Det är också, det är lite sånt där, fast minus civila då. Jag och Perf har kört med Hugo. Jaha, Ground Branch. Det är riktigt smutt alltså. Mm. Ja, den här igen. Jag har stilt på den och kört det skitmycket. It's fun. Vill du köra den här igen? Nu är vi en ny, vi kör med Pelle. Men här kan nej, vara... Det är ni vill köra, jag är på vapnet. Vi kan rösta fram en annan bana ifall ni vill istället. Ja, gör det. Vi kan ta...
Jag vet förut att någon som hoppar utvecklar ett plugin till Mumble så man kan få proximity finns, VoIP. Yes, det är nästan alla spel. Det finns redan. Det stödjer ju inte alla spel, men det stödjer ju många spel. Nästan alla Source-spel stöds ju i det Mumble. Ja, men jag har smakat att någon har gjort ett Mumble-plugin till det här också som funkar med SWAT. Oh, really? Det får men fan... det är experimentstadiet tyvärr, än så länge. Han har släppt den. Det skulle vara riktigt kul att faktiskt köra det. Oh my god, jag skulle köra det så jävla mycket. Men då måste man också installera radio och sånt. Det är ju lite jobbigt. Ja, måste man inte, men det skulle, skulle uppskattas. Vi kan vi köra då? Ja, vi kan köra den här Meat Barn. Det var ganska kul faktiskt. Ja, men nu är vi ett fullt en full element så kan det vara lite roligt att köra. Absolut. En stor bara. Ska jag inte dra fram Lightstick den gången, för då buggade du ju senast. Ja, precis. Den här banan är... Det låter rimligt. Vad får jag en AK för? Vi valde åt dig. Jag undrar också varför du har en AK. Ja, med 30 mag. Ja, nej, men du skjuter 10 mag. Skjuter mycket. Okej, okay, jag är... Ja, men du går så först bara och bara sprayar. Tidigen. Liksom. Okej, okay, klart. Vem är det som springer... Gud, nej, klart att det är du. Jag ryggar dig bort, Path. Okej. Okay. Okej, okay, Erik, jag tänker dig. Det är en toalett, inte vänster om mig. Ja, kolla vänster. Öppnar. Ja, en person inte höger här. Kontakt. Ser inte man har vapen. En vapen i spegeln, jag vet inte vad jag ska göra med. Släng in en röd. Du titta på dig själv. Nej, du står inte och titta på dig själv. Oh. Nej. Jag springer in i mitt gevär. Ja, yeah, och du sköt honom i huvudet. Jag såg det där. Holy shit. Okay. Du det är sånt som händer. Vi går vidare. Det var ingen jag som skrek. Jag skrek och då sprang jag in i mitt gevär. Okej, okay, in med dig. Hands up now. Jesus. Jag sköt han i pungen. Skrek till helvete. Okej, okay, Erk, på mig. Vi tar höger sida. Lägg på egen sänd. Bra. Geist, jag är bakom dig. Ja. Okej. Okay. Paff, jag hänger på dig, Paff. Nej, säg upp. Vill ni kolla köket så håller jag trappen på den här sidan. Ja. Är du beredd? Pika först. Pef, håller fram och jag kollar dig höger. Oop, killen med vapen innanför dörren. Ja, jag är precis innanför dörren. Försöker öppna. Höger är klar. Jag borde inte göra så. Jag har optimanen framme. Jag kan. Bra, bra. Civil inte vänster. Fixa. Där leder bara ut. Jag har fattat. Vädja här och så går vi ner på de andra. Det här leder inte alls ut. Jag har ingen wedge. Jag har ingen wedge. Jag vädjar. Två köksportal var att jag kunde se. Okej, okay, spring vi ner och ta resten. Vi griper den första här. Skottlossning. Stoppar buddbappan. Var det som sköt? Sköt den som kom ner för trappen. Jag har fattat. Han öppnar först. Yeah. Tryck B, slår han, så ger han sig. Typiskt polisarbete. Förstärkning kommer här. Yep. Jag tror vi är klara här i köket. Guys, är du på omvårdningen? Ja, vi kommer med dig. Bakom dig. Jag är med dig. Okej, okay, jag kollar under. Path menar du? Ärken någon annanstans? Jag är bakom Pelle. Ja. Jag visste vad Per försöker med. Fuck, jag är så dålig på namn, sorry. Okej, okay, det är klart. Vi springer vänster. Mm-hmm. Jag leder. På mig. Kör. Vi är rygg på er nu. Klart. Okej, okay, jag kollar runt hörnet. Nej, det går bra ändå. Ja. Yeah. Okej, okay, finns dörr här, jag kollar under. Enorm parkering. Okej, okay, jag ser en gubbe långt borta. Fuck, hur långt når din shotgun, Path? Bit. Vi kan flasha och sen trycka in.
flashar åt bara. Vi behöver slänga en lång flash ungefär 10 meter rakt fram. Har du flashgeist? Står du på min höger, står du på min höger och bara kasta så långt in du kan, så borde det funka. Okej. Okay. Jag står på vänster redo och jag står på vänster också. Kasta så långt du bara kan. Ställ dig, stå i hörnet så att han inte skjuter dig så fort du öppnar. Ja, okay. Jo. Okej. Okay. 3 2 1 puff. Skjuter in. Bra jobbat. Bra effekt. Jävligt bra effekt, guys. Ja, tackar fan för det. Fick han i nylla. Vad ber jag? Jag vet. Ta mig runt och håll dörr. Ja, en kontakt in i köttkylen. Oh my god, guys. Är det köttkylen som är här inne, eller? Yes. Undervåningen. Undervåningen. Då måste vi in här först. Oof, scary. Vi kan ju försöka lobba ner en till flash eller stinger ner på undervåningen och sen gå in. Jag stinger redo. Jag slänger igenom fönstret där. Okej. Okay. Gjort. Gjort. Stänger ner. Bryter. Det kommer in från andra rummet mot er. Ser han springa. Okej. Okay. Jag tänkte en jävel här. Jag tittar in i en köttkyl och där ser jag en kille som står i. Jag ser en person som har lagt sig ner. En skadad civilist. Det är två. Jag ser en dör jävel här, jag täcker den om ni. Jag ser en andra köttkylen som du snackar om. Vänta. Öppna. Yeah. Vi kommer stänga andra köttkylen. Okej. Okay. Öppna. Kolla rummen bakom oss med... Bryt i... Däcket till höger! Ohohoho. Jag stänger honom förut. Oh my god, han... Oh, what? Taffe ner! Ner i rygg, ner i rygg. Han öppnade dörren och sköt med en ump i huvudet. Vilken fitta. Han är nere. Snubbla på mållinjen där då. Sorry. Fan vad tragiskt. Hur ser statusen ut på uppdragen nu? Det behövs ett bevis till. Saknar någon typ av vapen. Ja, yeah, troligtvis. Det var en kille jag fixade med stinger i det här köttkvarnen. Har vi tagit hans vapen? Ser ut så. Har ni tagit hans vapen som han som sköt mig? Jag tog ett. Jag går upp och kollar. Och så du, Pelle? Nej, jag tog ett vapen. Okej. Okay. Jag går bakvägen här. Jag tror jag förut också fick en jävla unauthorized use of deadly force. Jag inledde med det, så är det bra. Det var inte riktigt meningen faktiskt. Han sprang när jag sköt. Något. Yeah. Jag skrek på honom. Han i toaletten där, ja. Jag skrek på honom, då sprang han och så tryckte jag på knappen på reflexen. Jag såg det var ganska god, det var en ganska bra avrättning faktiskt för direkt inte riktigt yeah. Planerat. Vi vittnar alla till din fördel. Skit ha. Det är en jävla evidens. Jag säger vi satsar på att bara fortsätta, vi klarar det bra jobbat annars. Vi har inte så jäkla mycket att söka av egentligen. Jag stod ganska koncentrerad. Okej. Okay. Vem kollar köket? Jag, insane. Okay. Sierra 1. Element has moved out of visual contact. Can't do that. Där, Erk hittade. Ah, bra jobbat. Coolt. Pistolen, Erk höger om det. Va? Det är en pistol, vid mannens fötter. Jag såg inte den. Nej, men den syntes. Det är lugnt, den är tagen. Nice! Jag vet inte om det är client side att man inte ser eller ser vapen. Jag tror att gubbarna kan ligga lite olika, så han kan lägga på vapen för mig. Ja, ah, okej. Okay, ah. Det är Havoc, men det är Havoc är alltid client side över hur de ligger. Så du sa att vi fötter, men tittade vi fötter och tittade vi huvudet för mig. Wow. Vad gör man med det? Tittar på menyn jättesnabbt. Jajamän. Här är ni. Yes! Den här har jag aldrig kört den här.
Och hur många sponsor på? För det står a group of about 20 armed gunmen. Ja, vi rundar upp till 50 då. Wait, what? Du... Oh, så, no! Du kanske inte ska ha den på gånger två. Du, jag satte på förra, för förra var så jävla få. Så jag, satte, jag drog upp den till 3. Ja, det hade ju fått 60 gunmen på den här. Så den drar redan till ett tack. Jag, okej. Okay, jag drar tillbaka till ett igen. För säkerhets skull. Oh my god. För det är 20 gunmans. Det är stort fan. Vad är det för typ av gunmans? Vet vi det? Insurgents. Vad ser ni det här? Läser det brief. Det är också strong drivna second amendments. Expected to be well, very well armed and well trained. Så de där har bra grejer också. Inga vantage point för snipers. Många gisslan. Oh my god. I don't like this. Jag har inte alls den där. Jo, där. Nu såg jag det. Jag vet inte om less than lethal kommer vara bra här. Nej, ja. Jag tror inte det. Jag går nu över till min SMG igen. Jag med. Jag ska testa någonting som gick väldigt skit för Cyanide. Jag kör prickskytten gevär. Väl rätt då, för ena går jag typ inte sikta med. Om inte de har patchat det för oss. Det vet jag inte. Vad sa du? Något av dem tar sig siktet helt felställt på. Okej. Okay. Men jag minns inte vilket. Vi får se. Och just det, det är, har de the Insurgents? Vet vi ifall de har pansar på sig? Som sagt, det var second amendment och well equipped. Jag kör full metal jacket för säkerhets skull. Very well armed and well trained, så jag kör full metal jacket. Utgår för att de har kroppsskydd och grejer också. Det utgick inte jag för, men jag byter för men den här. Men då vill ni väl ha AP? Jo, AP kan vara en bra grej att köra faktiskt. Jag tar med mig en non-lethal stun. Bara så ni vet. Ja, jag gör också det. Jag har också med mig en stun, en taser. Mm. Så, du vill inte ha overpenetration på fina för att det kan bli dåligt det med. Ja. Yeah. Jag kör full metal jacket. Jag kör också umpen med 45 ACP. När det är coolt, det är när du lyckas faktiskt få den här perfekta träffen och du dödar två bovar på ett skott. Det är amazing. Men i de flesta fallen så kommer du träffa en civil och det vill du inte göra. Vill och vill. Vi vill inte att göra det. Ja, jag är ledare. Sa hon Gay Avenue? Ja. Nej, Geddy. Jag trodde också det. Men sen läste jag och då stod det Geddy. Så... Var är vi? Vad gör vi? Vad händer? Jag har glömt texten. Vi ska skjuta bovar. Här är personer med skyddsväst. Det är... Man kan titta ner här. Var försiktiga. Har du kört den förut? Nej, men jag såg det nu. Ja, sen dör. Jag ser inte mycket från min sida här. Dörr här på vänster då. Ja, guys, jag hänger med dig. Höger är... jävligt klart. En till dörr. Kill innanför dörren här. Okej, okay, jag sätter C2. Ska vi kina den här, Path? Eller ska vi gå in här, tycker du? Du är ledare. Oh my god, en fucking sovereign citizen. Vet du vad? Skjut dem. I don't give a fuck. I fucking hate those idiots. Okej, okay, är ni alla redo? Kör. Okay. Go. Vi går in här nu också. Den är låst. Jag sköt den i benet! Pelle. Ja, sorry. Jag kastade en flashbang i nacken på dig när du bröt in. Ja. Jag tänkte spränga... Han flashade i alla fall. De här... Ja, jo, det gjorde jag också. What the fuck? De är polisgrejer på sig. Vad är det för jävla fucking faggots? Oh my god. Ja, vad fan. Kolla under här. Förklädda. Okej, okay, jag hör någon som skriker där så gun, men jag bryter in här. Det är klart vänster. Ja, oh, for fuck's sake. Jag låser upp. Det blir stängt. Du blir stängd mot prickskyttegeväret. AK4, vet du. Jo. Okej.
Bryter upp. Vänster klar. Fingers. Kille med vapen, vänster. Okej. Släng en flash. Slash bortåt. Oh my god. Bryter höger. Rummet in höger. Oh my god. Holy shit. Up to down. Vart? Höger, Pelle. Höger. Höger. De här jävlarna är fucking galet bra, Jure. De har ett bra försök. Skottsäkra väggar i kontoret förut. Okej, alla är inte så... idioter som ser ut som poliser. Vissa är... Vissa är riktigt jävla jobbiga jävlar. Hur många har vi kvar nu av oss? Tre. Okej. Det är vi tre. Röv. Jag har skjutit två utav de här fucking snabbare med maskar och MP5-or. Vänster in sig. Ska vi falla tillbaka in när korridoren börjar det eller? Är det, folk det är en civil och en skytt. Bra, jag flashar. Du kommer inte flasha någon därifrån. Höger runt den, höger runt den där det står nu. Höger där ni står nu. Jag fattar, jag slänger en stinger. Har du tre också? Fan, det dog på varandra också. Oh my god, jag fan skjuter den killen i huvudet. I knew my right, fuck you. Insane var inte nöjd med hans svar. Nej, verkligen inte. Speciellt när de fullständigt inte vet sina jävla rights. Tänk på mina skyldigheter också, you fucking faggot. Där har vi insane. Geist, var är du? Jag gick fortsatt i korridoren. Höger. Från stora rummet. Stairwell ID eller till... Okej, okay. Jag är med dig. Två killar höger här inne. Jag ser dig. Två killar höger, uppfattat. Jag kollar in här. Oh shit, det var jag. Sorry. Flashbang in. Oh my god. Erik, du stod lite i vägen ner. Det kommer gå bättre. Vad fuck sake, jag missade det. Helvete. Okej, okay, jag slänger en flash. Slänger en sting redan. Double whammy. Undvik skjuta, jag har, låt mig gå först. Tog två. Bra. Gick jag bortåt. Okej. Jag har korridoren på övning. Fucking hell, vilken jobbig jävla banor det där. Jag är bra, jag hade sniper. Jag har en skytt höger och en skytt vänster inom den här dörren. Det är också en liten balkong som vi måste stå på, så vi kan inte kasta, försiktigt med att kasta flashen när vi går. Ska vi se då? Eller wedgea skiten och gå vidare. Dörren är låst, vi måste nog se två. Vi kan wedgea tror jag. Det är det bästa. Tar vi det från bättre vinkel nästa gång istället. Okej, okay, let's go this. Guys, lead away. Kille, vapen. Flasha. Jag bryter först. Springer in. Go. Jag har honom. Det är gubbar där borta. Skjut honom. Okay, jag bryter till primär. Jag har träffat. Han är nere. Gubbar långt och sånt nere. En är där nere på nedervåningen. Han sköt på mig. Hur fan kan det vara unauthorized fucking hell. Jag har träffat. Det kanske gjorde. Jag är skitskadad. Han träffar ganska rejält. Ja, det är skitskumt.
Följ på Insane så håller jag här. Ja, dörr vänster. Maggar. Fick, ja, dörr jävel här och slå snabbkik. Sköta skit här nere. Jag fattat. Korridor, ser ingen. Wretch hade säkerhets skull. Jag är död. Nej, jag lever. Jag är skitskadad, jag kan knappt gå längre. Jag kan inte springa längre. Båda mina ben och min pust. Någon skjuter mig. Han är död. Sikt på misstänkt under oss höger så som vi står och tittar nu. Han sprang iväg, jag vet inte var han tog vägen. Erk, jag hänger med dig. Efter dig, in med dig, Erk. Don't just stand there. Help me. Håll rygg. Put your hands in the air. Do it now. Entry team to talk. Suspect is injured. Is in need of medical attention. I just see one of the shooters. EMTs and trailers standing by. Bara snacka, man är ju... Ja, det är han som ligger och snackar, fast han är nere. Troligtvis. Ja, flasha ner istället. Flasha. Efter flash. Jaha. Flash ner. Ja, jag har varit träffad den till det. Jag har civil gubben är höger, jag tog honom. Öppen dörr, fortsätter. Jag arresterar. Police, drop your weapons. Police, drop your weapons. Hang on. Bang ut. Nej, det där var gas. Skitsamma. For fucks, jag väntar på gasen. Jag hade visst inte gasmask på mig. Jag tror jag hade. Håll koll där inåt. Det var där han jag såg springa, tror jag. Jag sköt den som sprang upp i trappen. Ja, men din gubbe till vänstra. Okay, jag går först med min... Jag hör fotsteg höger. Ja. Häng on. Gas ut. Ja. Okej, okay, gas. Men sitter den ni går först då. Ja, okej. Okay. Lever du geist? Ja, han står långt bort så jag kommer inte åt han just nu. Erk, vänta, bra. Och bra jobbat, Erk. Fuck that guy. Det är ett stort rum till på min vänster som han står i. Don't you fucking dare touch me, man. I have rights. Jag kollar under dörren. Roger that. Standing by for further reports. In i helvete med folk inne i ett rum. Ja, jag ser rörelse vänster. Nej, det är utsidan för fan. Ja, det är folk du inte ska skjuta. Folk är inte kan skjuta. Okej, jag slänger en sting vänster, sen så springer du... Spring ut, vänster, det finns en gubbe långt. Ja, det är en gubbe där under. Jag tar honom, vänta, jag försöker stanna honom. Stann funkar. Hit han här. Bra jävla jobbat. Kolla under dörren. Oh my god, det är tre pers här inne. En civil, två bovar. Har en här då. Jag ser två här, har en flash. Släng flash och stinger. Lös jag den, tar jag den här. Okay, vi kastar höger eller vänster? Rakt in, så långt du kan. 3, 2, 1, kasta. Bryter in. Bra jobbat, bra jobbat. Fick jag en tunt här inne. Gött. Bra. Jag tar gisslan. Jag täcker matchen så länge. Bra. Täcker du mig så griper jag. Jag fattar, jag täcker. Ja, det är en gubbe nere med KSP. Jag tar honom. Oh my god. Okej, okay. Jag slänger stinger. Ta skydd, stinger ut. Han är greppad. How the fuck did that not work? Fuck you. Oh my god. Jag slår på taser.
Ett garage här, jag ser inga kontakter. En taser kvar. Stort rum. Jo, okay. Har jag kontakt långt in rakt fram. Oklart, okay. Jag ser beväpnad ut på okay. rörelsemönstret. Jag har min... mitt gevär redo. Jag har ingen flashbang kvar. Jag har inga... Jag har flash. Flash. Jag har sting. Jag har slut på granater. Jag har flash och sting. Jag fattat. Öppna. Jag kastar en sting långt. Mm-hmm. Jag fattat. Jag täcker. Police, drop your weapons. Police. Jag håller honom. Jag håller. Get down now. Hands in the air now. Jesus fucking Christ. Entry team to talk. Jag kollar höger. Går ut ur garage här. Ja, det finns en dörr här borta också. Ja. Längst bort här hos mig är säkert. Håller du då? Trapphus. Har någon som rör sig skytta in i trapphuset rakt fram. Okej. Pelle Paff. Har du stingern då? Hur tycker eller, du går hit? Ja, stinger. Redo? Ja. Go. Håller du uppåt? Ja. Oldman Insane kommer så snabbt jag kan. Håller du på uppåt? Jag hänger med. Jag är inne på min sista mag egentligen och alla andra mags. L-shape vänster, inga kontakter. Jag öppnar. Ja. Ta kön. Det var skit. Oh, wow! Det där händer. Det händer inte ofta. Jag fixar, jag arresterar. Gå fram ni. Jag trailer. Kikar. Jävla många med. In i en korridor mitt i, går åt bägge hållen, inga kontakter. Okej. Okay. Jag öppnar och går höger. Jävla. Jag är klart. Kommer ut i stora lobbyn här. Är det bara jag som får hit känslor utav hur de ser ut? Ja, nu när du säger det. Mm. Ja, nu är tillbaka här. Jävlar vad fel är vi i den här kartan. Ja, då är frågan. Vad har vi kvar? Alla civila är fixade. Det är någon jävla sitter och gömmer någonstans på den här toaletten och så kan jag tänka mig. Vi saknar också två rapporter. Okej, okay. Jag bara gå och leta då. Jag tror här uppe du blir kaos. Det är här som är viktigt. Var det här Paff och Pelle dog eller dog ni tidigare? Ja, vi dog där in till höger. Här. Rakt fram. Rakt fram. Här. Jag tror att vi varit här inne så vi kollar här. Ja. Det är lite mörkt längst in till vänster men jag tror att vi kan gå in här. Okej. Okay. Någon av er får gå in först, jag är ju så jävla långsam. Skippa granat, bara gå in, kolla vänster, det är vänster som är viktigast. Jag har en flash kvar sen. Spara dem. Oh wow, han gav upp. Han var chill. Holy shit. Ja, han suttit här en halvtimme och hört när polarna dött en efter en. Ja, yeah, precis. Var det allt? Nej, vi har en, någon jävel kvar någonstans. Jag tror det var guys, var det här du satt den förut eller? Ja. Precis. Här är en stängdörr. Mm. Öppnar. Två stängdörrar. Stairwell B och Stairwell C. Ja, höger, det är en L-korridor här för mig. Jag bryter in. Vi kollar den som snabbast och så kommer vi på dig sen. Ja. Det är en trappa ner. Ja, borde vi komma ut i lobbyn igen enligt mig? Ja, det är det här stället igen. Japp. Get down and put your hands up. Do it. Okej. Okay. Ja, skitar uppe. Kommer så fort du kan. Ja, jag kommer inte kunna komma. Stairwell C, han är på gunpoint, han har gett upp. Bra jobbat. Vi har ett bevis vi har missat. Ja, är det bara han som går upp i sig eller? Ja, han droppar en hagel. Mm.
går upp. Jamen. Tre skyttar. Jävlar, tre till. Två sprang höger. Håll. Vilket vart är ni? Är ni C? Stinger. Ja. Jag kommer så fort jag kan. Han försvann långt bort. Tappar sikt. Går vi inte upp till spawn nu för att ta C förresten? Skriper de vi har så att de kommer ringa på oss. Vad sa du, Pelle? De var två. Ja, jag såg en i kammo. Det var det. Det han är lite nervös. Ja, de var två kammo. Jaha, okej. Okay. Fuck. Dubbel fuck. Fan, tog han vägen då? Erk, för hjälp? Eller ska jag följa med Geist? Jag tar det här. Trailers and EMTs are standing by. Stäng dörr på din sida. Bara stängda dörrar. Vad fan tog de vägen? Öppna dörrar på din sida av rummet. Hussein. Uppfattat. Det var väl här vi kom in. Nu är det jävla kurra gömma med... Ja, kontakt över. Fan. Jag saknar Aker i det här. Yeah. Var det mig du såg där, guys, eller? Ja. En kille här innanför. C2. C2-skiten. Sätter C2. Ja, jag har en flashcore. Jag tror inte vi behöver den. Han sitter ganska nära dörren. Jag mosade dörren. Det är nice. Förtjänar han. Mer här inne, mer här inne. Okej, flasha om ni kan då. Oh. En till. Ah! Oh shit, han var ju här där. Ja, han tryck av. Det i alla fall. Jag vet inte. Hur har vi fortfarande inte fått chaos och allting? God damn it. Injured officer ready evac. Copy. EMT user standing by. Och nu är det bara jag, Erik. Är du skadad, Erik? Jag är frisk. Det är helt jävla galet att du klarar sig genom allt detta. Men kan det där vara de som sprang ifrån oss? Nej. Nej, det var två kvar antingen. Jo, exakt. Det var Nis, Pelle sa ju att det var två stycken som löpte. Kan de gå till här då? Där är det tvärt i alla fall. Det är en trappa som går upp. Okej. Okay. Ja, det går upp till helipad. Jag tror den andra som kilade förut. Ja. Den är låst. Okej, jag låser upp. Du har inte breaching shotgun? Nej. Jag går först då. Ja, du går först. Jag är för långsam för att kunna gå först. Jag kommer bara sänka ner oss. Okej. Okay. Precis. Då är det trappen tot. Och där har vi taket som är kilat. Ja. Vad tror du på för score då, Pelle? Typ 20? 20, ja. Något sånt. Ja, precis. Minus 40 i alla fall har vi. De ska vara glada att huset står kvar. Vad fan annars kan de ha gått då? Kan de ha gått upp här vid trean här borta där jag är? De försvann åt vänster, vad jag anser. Så de kan ha gått dit bort då, eller? Kolla tillbaks i det där rummet, Erk. Jag tyckte jag såg ett vapen på här, de där tantarna som låg. Alla bevis... Nej, det var skuggan, fel av mig. Alla bevis är secured, så... Okay. Är det mot, kan man springa om vänster den här riktningen då, Geist? Mot, inte en blek, så djupt såg vi inte. Nu lär saker har hänt. Vid dig. Försök gå vid dig. Okay. När kartorna blir stora på det här, då blir det lite phasmophobia fast med skjutvapen. Ja, precis. Det är riktigt jävla bra förklaring faktiskt med det hela. Vi har ett rum vi inte varit inne i här än. Massa lådor överallt, jag ser inte längst in. Höger är en blindspot som är lite... Höger längst in, en mörk blindspot. Jag kommer att gå in och kolla med flashlight där direkt. Jag täcker i vänster, efter dig. Så har du flashlight, kamrat? Japp. Yep. Ja, flashlight. Först har du torch eller? Torch. Ibland, ja. Okej. Okay. Har du använt för mycket... Nej, som sagt, flash. Eller som du sa, flash, inte flash. Okej, då, sorry.
Ja, vi kan leta efter hur länge som helst, känns det. Yeah. Ja, inbilla med det också. Problemet är, får vi inte fixa den här, då kommer vi inte få en... Ja. Nej. Men som sagt, jag vet inte var de skulle ha tagit vägen. Ja, det var väl uppe i trappen då där vi var, så om de gömde sig på taket och tror att de ska klara sig. Ja, vilka jävla fittor. Man vet aldrig. Lite överambitiöst kan tyckas, men... Mm-hmm. Oh. Ja! Oh my god! Wow! Att sista skiten är på taket. Mind. Jag spelar in det så det blir bra. Tog vi allt? Ja, yeah. Ja, nu är jag också skadad ändå. Vad fan? Ja, en status saknar vi, men det fixar CSI. Yeah. Oh, fy fan, vilken karta. Okej, okay, vad gissar ni på? 30. Nej, 20. Guys, hade rätt. Nej, jag sa ju 30, men kom igen. Okej, okay, okej, okay, du fick rätt då. Men Guys hade ju rätt... Rätt 10. Ja, precis. Oh, tenement. Jag testar den då. Oh wait, inte den här... Det är med massa... Ja, exakt. Thronians. Det här är en av mina favoriter. Jag älskar den här. Så det här är bara gas. Gas, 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 gas. Vi vill vara jävligt försiktiga med vår... Wait, nej, det är A-bomb istället. Den är också kul. Jaha, det står ju... Ja, yeah, jag vet. Jag vet inte varför det står fel. Jag älskar den här karta fortfarande. Det är liksom en skithuspapper är... som någon har bara ritat en halv karta på. Oh, här har vi bara, här är bara gangbangers. Hey guys, jag kan stänga av friendly fire för mig. Det kan vara en idé. Att vi kanske behövs. Ja, jag... Här är bara gangbangers, vi behöver inte ha tunga vapen. Det blir ju mer spännande med friendly fire off. On. Alltså man skjuter varandra. Men... Jag sätter 20 så vi får... Vi vet att vi har skjutit varandra, så vi får fortfarande penalty. Och vi kan döda. Jag kör beanbag i alla fall. Vi kan ha lite lättare armor också på oss nu, så vet du det. Så jag kör nog, räcker nog med tactical helmet och Kevlar. Vill vi inte ha gas? Nej, det var för vara tenement, men det är inte tenement. Det här är ju A-bomb. Så den här får vi köra vad fan ni vill. Bara tänk på att det är många civila, det är många... suspects, så shows wisely. Jag hoppas att jag får spela mer än 5 minuter nu och sen slippa sitta och vänta en halvtimme. Ja, bra. Den här kartan är inte lika stor. Nej, den här är ganska skön, den här banan. En MP5 alltså. Högt att den här kartan vi har, det är någon som jobbar här som har ritat den. Liksom, jag tror jag skulle kunna rita en bättre karta med mitt jobb. Ur huvudet. Ja. Tveksamt, va? Jag tycker om att i ena korridoren leder bara till tomt och så är det ett frågetecken som att de har glömt av vad det som finns där borta. Han har aldrig varit där, han har bara stått i baren tydligen. Mm. Fast baren är ju den korridoren, då borde han ha sett ner dit bort. Han har aldrig tittat åt sin vänster. Han är väldigt trogen mot sin huvuduppgift. Ja. Han kan the stage liksom. Han vet vart de dansar någonstans. Så. Han kanske har jobbat där en vecka. Ja. Sen vet han vart toaletten ligger. Men han vet inte hur det ser ut där inne. Utan jag bort med nu. Siffrorna byter vapen, eller hur? Ja. Vad är F-knapparna då? F1, F2. Det är typ classic byta. Hej. Gillar reklamen här för K-Rally istället för R-Kelly. K-Rally in A-Minor. Åh, in A-Minor! Jag hade sett det själv förut. Tidigare, Pelle, så var det ju så att vi har en, höger musknapp var inte menyn för att ge order, utan jag tror du hade 1, 2, 3, 4, 5, 6 för det. Sen bytte de till graphic där du har då att du håller in höger musknapp så ser du. Okej, jag ser en skadad civil och jag ser någon som kan mycket väl vara en bov som är under en tavla. Har vi någon med någon liv, så skulle jag rekommendera att du går först, skjuter dem i benen, sen så går vi andra in och arresterar. Okej, okay? Vem, typ.
Bra. Två stycken med någon liten. Ja, jag har någon liten. Pelle har någon liten. Jag har inte någon lethal, så jag står längst bak och täcker med guys där. Första Pelle. Vill du ha en flash, Pelle? Dörren är inte låst. Bra, så. Jag är redo med flash. Mm. Ja, öppna på tre då. Ett, två, tre. Flash ut. Han släppte. Han släppte. Kollar under dörren här. Håller du den där dörren, Erik? Ja. Och lätt till vänster. Skit höger. Dörr märkt office här, kollar. Jag ser civil, det kan mycket väl finnas fi här, jag vet inte. Kolla, tror du. Skymtsikt, inget Geist, hänger du med mig så tar vi min dörr. Ja, vänta, jag har varit känd med skiten. Låter bra. Erik, världskör du din också? Kika in den första par. Toaletterna är klara. Yes. Här in till baren. Jag hade en skit som stod uppe i baren här. Han Geist. Sprang höger och bortåt. Mm. Vi tar säkringen här snabbt, det är bara ett rum. Jajamän. Okej. Okay. Jag går in först. 1, 2, 3, puff. Kör. Vänster. Han släppte. Jag kollar höger. Klart. Ja. Yeah. Jag ser flashlights, är det ni som är bakom oss? Ja. Everybody down. Det är jag som kommer ut genom dörren i korridoren. Den lila korridoren. Jag ser ingenting i den här dörren. Mycket tvättrum och toaletter och skit här. Jag tänker uppåt. Jag säkrar manstoaletten. En civil, två suspekt säkrade. Bryter in här. Höger. Klart höger. Stavnäs tog. Jag är helt säkert. Japp. Toalett klar. Kommer ut igen. Va, DJ Båset här. Kommer. Valley Girl har hittat. Kollar den här rören. Per, vilken jävla bra sikt du har. Jag har en skytt innanför mig här. Alldeles innanför? Nej, en bit in, rakt fram. Okej. Okay. Glöm inte att ta vapen, jag hittade ett vapen här som ni har missat. Flash. Dörren är olås, kasta flash. Flash klar. 3, 2, 1. Flash ute. En civil vänster. Ja, med dig, Geist. Ja. Dörr vänster, håller. Häng in. Håller höger. Skitsnack, han authorized, han hade vapen och gav inte upp. Det var bara en femma, så det var, och det är inte lethal folk, så bra jobbat. En korridor. Jag kollar ut. Kontaktlän. Nej, det är vänner vänster. Ja, okej. Nu kommer ni ut i korridoren när vi bröt in, tror jag. Civil här, jag fixar det här, jag tar upp honom. Ja. Yeah. Ja, kommer ut. Det är klart. Klart här ute. Kreppat. Följ på. Alla civila är fixade. Jag har skit, sprang vänster. Flasha in. Frågetecken. Kasta flash. Sista flashen. Kasta flash. Flash ut. Bryter. Och så värdelös på att skjuta. En till, han ger upp. Han går inte upp. Nej, nu var han inte upp. Jag dum, fan. Håller dörren och ska arrestera oss. Yes. Ja, ta kön. Jag tror det bara är bakom baren kvar nu, va? Han dör här, funkar. Trapphus ner, ingen kontakt. Okej. Okay. Öppnar. Eller att vi har tre hagelbussar, en MP5 och en M6. Hagelbussen har gått asbra. Ja, jo. Här har vi baren jag såg tidigare.
Har jag såg en skytt som tidigare sprang. Är någon bakom bardisken höger? Jag kan inte se om de är aktiva inte. Jag har ingen mer flash. Ja, Sting. Ja, flash. Pella flash. Okej. Okay. Preppa flash. Jag öppnar. Tre. Eller, preppa flash. Ja, bra. Preppa den. Två. Vänta. Ett. Flash ut. Nej, det är kort. Ja, han gick ner ändå. Han är gripen. Ja, han är... Han är gripen. Men det bör vara någon här. Killa här, killa här, två! Ja. En nere. Oh shit, sorry guys. Saknar bevis samt status på en. Har vi kollat toaletten efter droger? För jag vet att det ska finnas droger på den här kartan. Det har vi inte kollat. Kanske bara i kampanjen. Bland är det droger. Det är lite weird. Vi har kollat, både jag och guys kollade toaletterna så de ska vara... Jag kollade inte efter bevis i de. Nej, jag svepte bara efter kontakter. Jag svepte inte efter bevis. Samma här. Jag går in och sveper i dassen igen. Jag kollar baren för bevis. Det ser ut som bara påsar. Med ja, vi hade två knackpåsar inne på dass. Cool. Ja. Oj. Då har vi alla bevis. Är det någon som inte rapporterar? En tak någonstans. Ja, gå och leta bara snabbt då. Det här fixar vi. Vem skjuter på skoj? Jag sköt en lampa bara för att se hur fysiken funkar. Vid exit mission-platsen bara. Okej. Okay. Jag är vid andra entryn. Jag hittar inga targets här att rapportera till tak. Halsgolvet är säkert. Vi har ju redan alla tag. Okej. Ah, nice. Vi har allt. Bra. Okay. Hur hittar ni? Hur vet ni vad som saknas? Vad säger ni? Jag tittar på din M. Jag tänkte vad man ser liksom vad som fattas. Ja. Håll in M. Ja. Escape eller M, så kan du bara gå in och kolla. Oh, fuck, det gick bättre än jag trodde. Ja, vi hade fått... Ja, den där klassen var jag som godkänt. Hade inte jag skjutit dig utan misstag dig, guys, så hade vi haft 89. Så, ja, mitt fel. Ja, men, det var kul! Det var en gubbe som siktade på oss, du gick fram medan jag sköt. Jag skulle nog ha sagt att jag hade honom. Eller, helt enkelt skit, undvik att skjuta för du var i vägen. Det var mitt fel. Nästa, får vi se vad det blir. Jag måste gå och lägga mig nu, hörni. Det låter bra. Ja, det var jätteroligt. Spela gärna med. Kör gärna med dig också. Se bara till. Ha det gött, Pelle. Ha det gött. Ja. Men det gick nice när vi körde med... Den här när vi stack upp på dörren och grejer. 15 pers i ett och samma rum. Ja. Det underlättade också. Ta nästa karta så vet. Det här var den vi precis körde. Ja, yeah, jag vet inte hur... Vilken är yes-voten? Jag tycker på F11, men det verkar inte... Gå in på voting, måste göra här. Ja, men det är rätt. Ja. The vote succeeded. Jag ska sänka min mouse sensitivity för att jag typ skjuter först vänster sida om Fi och sen höger sida om Fi. Och tredje skottet brukar gå i bröstkorgen. Jag älskar den här varan. Plus nedhållande eld. Jag tror inte det är så bra effekt med beamworks att göra så. Ja. Nu har vi ett heron. Åh nej! I love this one! Åh nej! Jag tar med mig Breaching Charges. Nej. Jag tar med mig... Oh no! jag tar med mig Sting... Nej, Stinger behöver vi inte. Vi behöver... Det är bara gas. Gas är enda vi behöver. Gas överallt. Jag tar med mig två pack... Två, tre pack gas tar jag med mig. Samma här. Jag kör faktiskt gas Arven 37, så jag har med mig 20 gasgranater. Jag har 30 bulk. Så ja, yeah. Kevlar armor. Jag kan ha lite tyngre armor nu faktiskt för en skull. Vet du, Geist, har du någon aning om vad det här är för uppdrag? Ja. Okej, okay, bra. It's jag great. Jag lethal hagel. Det är guld värt, speciellt i rummet med, som är fullt av bensin och explosiver. Jag har asmycket gasgranater med mig, så
flash skiter vi i, den kan spränga så mycket. Jag tar med mig en stinger. Jag också med mig en stinger. Mm. Och vi är alla rätt. Jag tar med mig en stinger då. Den där en stingen per person är jävligt viktig. Ja. Yeah. Släng inte in den i ett rum. Ser ni massa syrgastuber? Yeah, how about no? Ja, men med sex pack kilar också. Det är bra. Det kan behövas. Ja, men bara tre. Jag kan låsa upp snabbt dock, vad som ni vet. Och glöm inte, ta med gasmask. Det är väldigt viktigt nu. Ja. Ja just det, vi börjar här uppe för att vi inte är blå team. Jag tänker sätta min kamera på Geist. Ja, det är klart här. Fan, har du inte pappor här överhuvudtaget? Bryter in. Har vi någon med breaching? Insert home, eller insert. Nej, jag vet, så jag glömde bort att använda dem bara. Ja, vi har båda ingen... snipers ser kontakter. Vi gör dem skjuta. Jag bryter in. Jag håller korridor. Tar du över korridor, kolla första dörren. Kolla första dörr. Hämmer den sen. Första dörr, det är trappa nedåt. Jag låser. Vilka dörren? Och förbi nästa dörr. Trappa här till, ner till höger. Kolla dörr. Civil. Ja, det är typ tre pers i det här rummet. Jag rekommenderar att vi går in här, gasar. Jag har preppat gas. Jag har gas på min här. Oh, target. Wow! Det är gubbar bakom oss i nästa rum där. Ja, fuck it. Kan de skjuta där? Ja. Ja, det kan de. Vi är redo med dörren. Kommer till. Ja, öppna, öppna. Öppnat. Bryt in, bryt in! Kille i botten av trappen, ger upp eller springer. Jag är träffad! Åh! Oh! Oh, tack för gud, Insane. I'm here for you, boy. Slänger gas ner för att hålla dem nere i botten. Här kommer jag, Insane. Okej, okay, det där var tydligen... Erik, tar han bakom oss, jag håller koll på de här töntarna. Insane? Ja. Yeah. Hon gav inte upp, jag sköt henne. Insane, du sprängde någonting? Nej. Åh jävlar, vad många folk till in här. Jag vädjer den här dörren, vi får hålla upp, vi fixar uppåt först. Jag är träffad, är någon nere? Nej. Bra. Jag har insett nu att skjuter man folk... Skjuter man folk? I huvudet med beanbag så dör de. Japp. Yep. Less lethal, inte någon lethal. Jag märkte det. Jesus, vad tog igång. Det är säkert här, Per, vi går upp. Det var kommit kippa kille i ryggen på oss. Okej. Okay, typ okej, okay, men jag har säkert nedervåningen, de kommer inte kunna komma från det stora rummet. Nej men du, hallå? Tack, Insane. Oh my god, what? Du sköt mig i ryggen med en granat. Niffo. Restart. Yeah. Oh my god. Insane bara ställer sig bakom mig och skjuter en rökgran eller en gasgranat rakt i ryggraden på mig. Jag spelar in, det såg inte ut som att jag sköt på dig faktiskt. Om jag ska vara ärlig så misstänkte jag att jag skulle ta friendly fire i ryggen så jag hade ingen platta där. Så gissa vem det är som kommer få vara, sitta i rullstol resten av livet. Mm. jag sköt sig säkert i huvudet så det är som den jävla killen i Generation Kill. Oh, Jesus Christ, det var jävligt mycket folk i det rummet. Vi byter till blått lag så vi byter in på ett bättre ställe. Jag tycker fortfarande att det funkar att man inte får välja entry point. Var på annat vis menar jag liksom. Ja, det borde vara typ att man kan välja röd gå in här, blå gå in där. Så man kan välja att välja röd och blå men gå in på samma ställe. Mm-hmm.
Jag vill ju tänka så här, typ man säger blå och höger, röd och vänster, ungefär som vi brukar spela. Ja. Ingen det ser ju ganska glasutan. Lugnt ut i alla fall. Gå förbi första dörren. Jag kollar vänster dörren. Jag skulle rekommendera att vi värtrar alla nedervåningar, tar övervåningar och jobbar oss neråt. Jag värtrar vänster dörr. Såg ni någonting i rummet? Nej. Jag såg ingenting i rummet höger. Jag värtrar den här dörren också. Ska vi inte ta gå in här då? Som sagt, jag vill öppna en dörr. Kolla dörren här. Öppna dem, öppna dörren, okej. Perf och R, kolla på en misstänkt här. Ser inte vapen, pistol kanske. Är det den som går uppåt eller? Ja, kontakter uppe i våningen. Jag har kontakt mot sidan där, Geist. Akta din höger nu, Erk, för att de kan skjuta höger om dig. Ja, jag går inte längre upp. Vänta så, wedge gärna skiten då så går vi upp. Är hon sjuk i huvudet eller? Skrik. Vad är hennes problem? Skrik inte, Geist, för vi har en gubbe bakom oss som kan börja skjuta på oss. Jag har inte skrikit någonting, vi går. Bra, jag är med dig. Bara så du vet. Så, det står det. Hon lyssnar inte. Jag skjuter upp en rök. Taget. Hittar upp. Yep. Bra. Akta höger, akta höger. Ja. Höger, sitta en höger. Ser två höger, ser en... Kommer ut en! Jävla många med! Flashbang in! Flashbang, nu ska du föra gas! Det är lite mycket dörrar här tycker jag. Hon släppte vapen. Jag är med dig, Geist, Ja. Erik, tänker du mig? Det tar aldrig slut! Bakom dig! Guys, nere. Ja, jo, jag kan inte skjutas 360. Jag kunde inte, för jag hade en gas i handen. Jag världskör den här dörren. Eller ska vi starta om så Guys kommer med igen. Vad gick jag senast oss? Ditåt du tittar nu. In i rummet höger. Check. Ja, där ser du. Bakom dig! Erik! Oh shit. My god! Yep. Insane? Wow! Insane, vad gör du? Jag försökte... Insane gick ner. Ja, Erik, du själv. Vill vi starta om igen? Ja, det var länge sedan. För Insane stolt fuckade. Game face. Är ni rösta eller? Ja. Jag har gjort det i alla fall. Så, nu. Så, Sturis. Jag tror att vi ska göra så. Vi ska wedge dörren direkt in vänster. Och sen så ska vi börja med första våningen. Okej, det står ut. För jag ser ingen anledning till att inte ta första våningen. Nej. Största anledningen för det är dörren längst in till höger. Den går ju upp. Och då är det de där uppe kan vi omöjligt skjuta. Men de kan skjuta ner på oss utan några problem. Oftast när jag körde tidigare så är det alltså att vi brukar bli sprängda där. Så därför jag kan fortfarande stäkra och wedgea efter oss. Ja. Yeah. Låser upp. Så att de inte har någonstans att ta komma vägen. Från... För den här trappan är livsfarlig för att du kan bli skjuten från typ 180 grader. Ja. Okej. Okay. Let's do this.
Vänster, vänster. Trappas lägger. Jag vänster, vänster. Håller höger. Första rummet höger ser klart ut. Okej, dörren. Jag öppnar och går in. Jag är med dig, UPF. Dörr höger, dörr vänster. Kolla dörren vänster, dörr vänster uppen. Jag kollar dörren höger. Köket klart. Inga kontakter i dörren längst ner i korridoren. Höger är väldigt tyst. Jag tror att det här är ofantbart jäkla tyst. Okej. Bryter in. Ser inget i rummet här. Ja, jag kommer öppna dörren i säng. Ja, men vi öppnar samtidigt. 1, 2, 3, puff. Jag bryter in. Jag kommer från höger. Klart. Jag är inte van här. Skjut inte här inne. Ja, det är klart här inne. Bra. Jag kommer för dig, guys. Ja. Yeah. En med vapen, en utan. Sen är den där trappan upp som sagt var. Ska vi vänta här och så går vi upp istället. Okej. Okay. Mm. Jag håller trappan ännu mer. Erk och Puff, ni kan gå upp. Och då är den vänster också, ska vi kolla igen slut. Den är vänster. Den är vänster, den tar vi sist. Jaha. Den leder ändå bara till en trappa som går ner. Går upp. Håller bakåt, håller framåt. Goddammit, okej. Okay. Väldigt tyst överallt. Okej, okay, förutom att vi välte en gastub. Ja, det hörde inte jag. Nej, det såg faktiskt inte jag. Den står inte i hörnet. Det är nog bara för dig, Puff. Havoc. Okej, okay, jag kollar längst in här nu. Det ser klart ut. Så jävla många dörrar. Ja, ta det lugnt. Jag var edgen här fan. Jag kollar under dörren här. Killen här. Klart här. Jag vädjar den här också. Tar vi den senare. Jag vill inte att de kommer. Någon måste vi öppna. Ja, men det här var ju dörren som går ner till där vi vädjar där förut. Okej. Okay. Så de andra dörren behöver vi inte vädja. Den där är ut i en säng. Ja, jag vill bara dubbelkolla att det inte är någon som gömmer sig där. Så det här vill vi in. En med vapen, en utan. Hon utan vapen är närmast dörren. Så C2 är nog ingen vidare. Nej. C2 generellt på den här kartan är en dålig idé. Någon öppnar? Ja, det var du. Det är klart. Jag kan stå redo med beanbag om du... vi får ju se till att få in gas. Stula in en gas och sen går vi in. Och... Ja, gas redo. Sen frontar er ärk in då. Ja. Om du flyttar på det så... Står jag front. Okej. Okay. Efter dig. Öppna så skjuter jag in. 3, 2, 1. Rut in. Vem skjuter? De skjuter från andra rummet. Arresterar. Jag håller bakåt. Insane, akta dörren höger om det. Är det någon som kommer ut eller? Jag står framför det så de inte öppnar. Om den öppnas åt det hållet. Ja, fortsätt. Ta den där tönten när jag håller dörren. Åh, det här rummet är så jävla fullt. Jag ser tre pers, det är en nere från guys tidigare så. Fortsättningsdörr höger. Jag skulle nästan vilja C2 här, men vi har ju inga C2 så yeah. Vi måste sprängmedel där inne så jag tycker inte vi ska C2. Mm-hmm. Här har vi kapellet, jag ser dock ingen i kapellet. Geist och Erk, jag och Puff kan behöva hjälp här för entry. Det här är en jävla jobb. Vi håller här, vi låter dem säkra där borta. Jag kilar här så. Vad sa du, Puff? Jag menar de... Jag skadade bägge armarna. Vi kommer. Vi är uppe i rygg på er. Jag fattat. Okej, okay. Det är 3-4 pers i det här rummet. Det ena är precis på andra sidan den här dörren. Har vi en breach för att kunna slå upp? Inte jag. Vi har bara läst en liten avslut kanske. Det är fattat. Jag ska kolla snabbt bara. Den är låst. Jag låser upp. Någon får öppna, jag skjuter in. Ja, jag röker bara kan. Okej. Okay. Jag är redo. 3, 2, 1. Skjuter rök ner.
en skytt, två skyttar ner i våningen. Bra jobbat. Ser som vi fick alla. Riktigt bra jobbat. Vad fan, här Sila sjunger. Ja, jag hörde det. Jag håller bak. Bra jobbat. Gå och arrestera. Vänta, varför står han upp? Ja, han buggar så ibland. Yes. Hur ser det ut där nere för er? Ja, är alla klart. Alla vapen tagna? Det är klart. Bedömt, ja. Gött, gött. Sakta spelet. Ja, ah, just det. Vi har ju han inne i kapellet, ja. Ja. Är det låst här? Var det så på ja. Vi kilade inte kapellet den sidan. Ja, det är bara han där inne. Okej, okay, men då kan vi ta det från den här sidan och bara öppna upp det. Nu ska vi köra L-shape. Det är bara att ta loss vägen, så är det bara att skicka in gas och sen så går vi in. Sen så är det god idé. Jag öppnar upp. Jag kan ju antingen om Erk går in med dörren är låst. Novan eller om jag går in med Novan. Spelar ingen roll. Du kan gå in, jag har gått in andra gångerna. Guys, vart är du? Ja, han är här med oss. Dörren här. Bra. Gött, jag är redo. Kör. Gasar. Han har släppt. Så, arrestera. Ingen gas. Jag skjuter gas. Åh nej! Insane för helvete! God fucking damn it. Jag försökte skjuta ut rök där fort som fan, men de kommer inte in. Sorry guys. Jag arresterar. Har vi tagit alla vapen? Jag har inte tagit några vapen alls, jag har bara hållit ner dem här. Talk, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport. Talk, allt är säkert här. Suspect restrained, ready for pickup. Jag ser inte vänster, jag ser inga hörn här inne. Så jag har ingen aning om vad vi ska vänta oss. Möjligtvis att vi ska låta sen skicka in gas. Se bara till att stå typ 5 meter i sidled för att annars så träffar han i ryggen. Ja, yeah, precis. Yeah. Okej, okay, öppna upp då så skjuter jag in. Oh my god, jag vill inte skjuta rätt där. Oh my god. Okej, okay, in med. Lugn klart. Jag har fattat. Ja, källan. Okej, okay, jag öppnar upp här. Vi har tittat ledarna. Nej, det har vi nog inte. Det är en dörr här som är där kollat. Nu inga kontakter. Vi är i början. Vi bröt in. Mm, precis. Jag öppnar upp här då. Låser upp. Door is locked. What's happening? Ja, precis. The door is locked. Så, okej. Okay. Vad var det under Erik? För jag skjutit in? Det var tomt. Bra, bryt in. Jag tänker det. Wait, what the fuck? Ja, det var en fälla där. Oh my god. Ja, det är du, APF. EMTs are standing by. Hörde ingenting, vad smällde för er eller? Ja, det smällde. Vad fan? Nej, jag hörde ingenting. Ljuden är lite funky ibland. Det gäller inkommande eld också. Och vi har här en ser gubbe med automatpistol här. All right. Är det där trappan ner eller? Ja, trappan ner finns här. Okej, men vi kollar rummet här bakom först. Det är ett rum här först. Alltså kolla bara snabbt ifall det här är låst. Dörren är inte låst, jag låser dörren. Nej, jag har inte. Fuck it.
Du först. Jag håller bakåt kön. Det är lugnt här. Vi kan ta oss dit. Bra. Öppnar du så skjuter jag en röken. Mm. Jag ställer mig här borta så jag inte skjuter lite misstag. Okej, är du redo? Yes, öppnar. 3, 2, 1. Rök ut. Det var fan undrat inte jag att vi träffar där. Bra, jag går vidare och håller nästa. Det finns en dörr här också, Insane, bara så du... Okej, tar du en dörr då? Okej. Oh my god, det är allting uppe där. Ta tjejen. Hoodar du ner, rök igen. Få ner fler rök in i rummet. Okej, jag fortsätter in. Jag ser gubbar lite överallt här. Röker verkligen allt. Jag har gubbar här. Och arrestera så många du kan, Paf. Ja, den här jäveln ger fan inte upp. Jag kommer. Var är han? Han är direkt. Ta honom. Bra jobbat. Okej, okay. Jag arresterar. Bra jobbat. Hon är trappan hade pistol på efter, så han kan... egentligen. Hans pistol. Du tänkte på han som är även nu, eller? Ja. Det är därför jag brukar alltid, även om jag inte griper dem, så tar jag alltid deras pistol, för då kan de inte plocka upp den igen. Ja, samma här. Vapen. Han hade den på höpter också, du kanske tog den. Ja, det var den här. Han släppte den. Jag har tagit allt två. En status vi missat. Klara. Vad tror vi då? Enligt min rapport så är allting kirrat. Yep. Eller nej, det stämmer. Det är fortfarande Bring Order to Cave. Allt är rätt för mig nu. Det finns ingenting där, va? Utan det är... Bring Order to Cave. Ja, det är en gubbe kvar att fixa precis. Eller så. Vi har tagit allting. Ja. Yeah. Bring runt. Vad fan är det vi missat då? Jag tror vi tagit alla rum egentligen. Sorry, Perf, jag släppte bakom dig. Jag kommer med nu. Det är ju tomt. Vad har vi missat någon då? Bra jävla fråga. Är det vi som har stängt den här dörren? Nej. Fördömt nej. Åh, oh, hej! Det är en kille! Där är han ju. Hej. Den killen längst in rakt fram ser inte heller ut. Han klovar på sig eller? Jo, de har han klovar på sig. Ja. De bara buggade. Ja, bra jobbat. Sorry guys. Strike 3. Jag tycker det är intressant. Jag testar att skjuta dem där direkt i facet med det. Oh my god. Men guys var ju redan skadad. Ah, 20 poäng för den jävla fällan. Mm. Plus att jag gick ner. Och jag injured a fellow officer and incapacitated that officer. Jag borde gå tillbaka till polisakademin. Vill ni köra en till eller är det nog för er? Nej, jag kan köra en till. Ja, jag kör en till. Bra, okay. Gör det. SP Court, alltså inte vi redan kört den här. Vi kan testa. Yep. Ja, det stämmer inte alltid vad det är för karta som startar. Nej, den jag vill köra är den här i Subway. Den har vi inte kört. Nej, precis. Vi har inte kört den. Den är en av mina favoriter. För det är också ganska långa. Ja, men den här jäveln är fuck that. Ja, vi röstar bara fram den vi vill ha då. Jag är inte helt hundra vilken det är dock. Just det, jag tror vi tänkte. Det är Saint... Nej. Shit. Det är väl Fresno Saint Station, misstänker jag. Yes, precis. SP Subway, korrekt. Fantastiskt.
Jag visste att den hette Sankt någonting, men jag visste inte vad första var. Så det var bra att du hittade den. Gud, gud. Let's fucking do this. Yeah. Okej, okay. Yeah, det är stretch goals vi möter från, det är två, det är gängkrig. Åtminstone 10 personer. Så tror vi ska heavily är, armed. Ja, assault rifles och allting, så jag säger... Och body armor. Jag säger riot armor och heavy ceramic. Jag går över till assault rifles. Ceramic. Vad sa jag? Ceramic. Sorry. Det är lugnt. Jag förlåter dig. Gas eller flash? Flash, säger jag. Ni, får ni andra är välkomna till att motsäga mig. Jag lämnar gasmasken. Kör ni gas istället? Nej. Mm. Jag kör flash och stinger med mig. Samma här. Ta med mig C2. Jag går lethal. Samma här. Jag går också lethal. En MP5 med full metal jacket. Jag kör M4. Ja just det, full metal jacket. Jag tänkte inte på. Jag kör fortfarande jacket all around. Jag skippar sekundär nu för jag är så jävla tung annars. Jag tar med taser, bara för skojs skull. Sure. You counted at least 10 individuals. Så de är 10 stycken då. Åtminstone. Så troligtvis... Ja, så troligtvis mer. Guys har rätt 30. Det var ju två olika gäng så. Yeah. Mm. Vad är det här för dörr? Box shape. Cornerfell höger. En kontakt rakt fram bakom en bänk, oklart om man är civil eller beväpnad. Right, jag preppar flash. Öppning vänster. Jag är redo att skjuta för de skjuter på oss. Dörren är upplöst. Flash klar. Kasta långt. Öppnar 3, 2, 1. Flash ut. Det är civil. Flash sprängd. Byter vänster. Dörr öppnas. Dörr öppnas. Han är nere. Jag tog honom. En civil långt bort. Civil långt bort. Jag checkar här. Tickets. Skadad civil här. En till skadad civil höger. Ja, jag hänger med dig. Kom igen, vi fixar här nu. Håller du dörren där? Ja, jag kollar dörren. Håll den där dörren, Path. Jag håller. Dörr är klar. Det kan finnas folk bakom väggen till vänster. Fuck, vad gör vi, Erk? Vad ser du till vänster? Ingenting. Jag hör röster där innan. Jag pikar in. Okej. Okay. Ah, de är här. Vi bryter in och tar den runt. Jag fattar att jag bryter in. Jag slänger flash över. Stänger över. Bryter in. Var in i... Okej, okay, det var ni. Och en civil. Jag har två dörrar här. Mm. Fan, jag glömmer aldrig med de här hela kameran. De är så jävla användbara. Kolla den här dörren. Dubbeldörren. Kommer två skyttar. En skytt kommer emot. Han kommer öppna dörren. Jag står i vägen. Uppfattat, jag håller. Kille innanför dörren här. Någon som har C. Jag har C2. Kör på den. Jag ska ha C2. Ja, oh, fuck, jag har visst inte C2. Jag har. Om ni tar över tecknen, dubbeldörren. Ja, man håller. Bra. Jag täcker dig då, Erik. Ska jag... Jag har preppat stinger. Redo? Redo.
öppna dörren här. Höger klart. Jag har en kille med vapen, han har fixat. Han till öppningen till samma rum som tidigare med två skyttar. Du kan få dra L-chip. Ja, det är tre skyttar här inne. Ser du dubbeldörren till vänster där? Ja. Yeah. Då kan vi få till en bra L-shape där. Om du öppnar där så breachar vi från dubbeldörren. Jag har fattat. Jag öppnar. Vänta. Har flashbang ute. Var beredd. Han är långt åt vänster. Okej. 3, 2, 1. Öppnar. Fuck, det här kommer åka ner på undervåningen. Go. En gubbe till höger. Ja, håller neråt, håller neråt. Civil. Jag träffar med ben. Klovar civil. Pef, hur har du det? Det går bra. Jag håller rygg. Jag gillar inte den här trappen. Nej, inte jag heller. Skippa och backa undan. Vi kan ju stänga dörrarna och stoppa dem bakom oss. Och... ja, det kan vi. Stänger och kilar. Ja, ta enkel dörren. Jag tar dubbeldörren. Någon som ligger och gurglar här. Ja, det är han ni manglar in i dörren. Ja, yeah, det är Mr. Spy. Ingen av oss har blivit skadad än, va? Jo, jag är skadad i vänsterben. Ingen död åtminstone. Nej. Det här vi går vidare nu sen, eller? Ja, det är det. Det är en lång korridor som är in i helvete. Det är tomt. Jag ser ingenting bortåt. Mm-hmm. Samma här. Vad tycker du då? Jag är redo med min... Det öppnar upp åt höger. Ja, det är stängt rakt framåt. Klart. Det är inte upp. Där. Det hänger en bra trappa heller. Guys, den är stängt, avstängt där. Så. Mm. Jag tror det finns något. Jag tänker slänga ner en flash, tror jag. Låter som bra. Ja, jag ser en person in vänster. Så den här flash. Mm. En dörr höger, en dörr längst in höger. Pusha neråt, pusha neråt. Han släppte vapen, han släppte vapen. Skjut inte civil. Jag träffade i bröstet. Håll koll vänster. Päf, gå in och arrestera. Det finns ett förlängningsrum bakom den där disken. Japp. Yep. Kan ta det bara. Håll här. Oh no. Vad? Vi tappade en bov. Han sprang ner på spåret, jävla idioten. Jaha, ja. Have fun. Okay, jag bryter in. Klart här. Ja, det är en som sprang bort här, men det kan vara han som springer på... året. Mm. Klart. Min favorit. Skadar är det jävla ollon. Vart skadar guys? Nej, höger. En till in i toan. En till in i toan. Saget kommer med flashbang. Han är in höger. Fuck off, det skjuter som en tjej. Jesus fucking Christ. Ja. Ja, han blåvägrar. Ja, yeah, verkligen. Han vill inte gå in i fängelse. Ja, han ville verkligen inte släppa den där revolvern. Ja, någon springer. Ja, vi hade en som nöpp. Come on! Jag skrek på honom. En till, längst bort. Jag ser. Jag går framåt. Han är det. Han okay. Baggar. Ja, den här jäken, du kan trycka vidare. Så jag gör så här. Sular in en flash där bara på ren pinch giv. Civil! Ja,
Otäck förlängning här. Han kommer in på oss mark. Fortsätter ner. Ja. Säkra gisslan. Ja, det ska finnas ett strul. Ja, ja, jag hänger med dig nu, Erik. Nej, jag flashar mig själv tydligen. På något sätt vill inte jag flasha dock. Jag går ner. Ja, ja, det här var inte bra. Jag vet fan hur jag flashar mig själv, men det gick ju tydligen till så. Det var Anton. Georgov. Georgiev. Stor KSP på oss. Ta hans vapen, jag fortsätter vidare. Öppen dörr. Ja. Jag är bakom det. Korsar. Okej. Okay. Ingen sikt. In. Klart höger. Klart vänster för närvarande. Trappa upp. Jobbar uppåt. Ja, någon annan får ta över för mig. Jag är för skadad. Öppning höger, öppning vänster. Jag håller vänster. Det är fönster bakom höger. Oss. Vänster tot. Dörr höger, öppen dörr. Slicer. En skylt rätt upp. Kasta flash. Häng med dig, Geist. Jag är blind. Okay, ja, jag nöp mig själv genom väggen. Wow. Jag tror jag studsade på dörrkarmen. Ja, vi fick en gubbe i alla fall. Ja. Fixar du honom så går jag och tar dörren. Jamma. Skit höger. Han sprang höger. Jag har ingen sikt på han längre. Jag kollar under dörren. Han sprang neråt höger. Kan han sprungit upp för trappan eller fortsatt längre bort där? Det är ingenting borta. Tomt ut. Om du tar dörren så täcker jag. Jag bryter in. Där är han. Bra. Nice. Ett bevis för... Ett vapen, men jag ser det här borta. Ja, det är han. Han som är precis sänkt. Bra jobbat. All right. Jag är skadad och jag sköt en jävel som inte gav upp. Vi hamnade väl på 60-50 någonting? Mm-hmm. Oj, okej. Okay. Jag tänkte säga det, vad fan. 30 kändes väldigt lågt. Vänta nu. Fail to apprehend fleeing suspect. Ja, det var en som sprang. En som flydde in i tunneln. Yeah. Ja, för det är ju trafiksäkert har jag hört. Det är bästa flyktvägen. Vet du vad det bästa är? Tock ropade in att vi tog honom längre ner för tunneln, men vi får fortfarande en minuspoäng för att vi inte tog honom. Yeah. Bullshit. Ja, men jag säger vi lägger ner nu för det. Det var skitkul att köra. Jag kör igen. Men, ja. Yeah. Ja, håller med. Det är för mig. Vi hörs imorgon. Ja,